Fotbollsmorgon presenteras i samarbete med Oddset, betting online och i butik. EA Sports, FC 24. God morgon, hjärtligt välkomna ska det vara till fotbollsmorgon måndag. Äntligen måndag som vi brukar säga. Ja, det är den bästa dagen. Där är jag helt med dig. Ja, det är inte ofta vi är överens. Robin Berglund här, Fabian Ahlstrand, David Fjäll. Och 8 oktober, har vi någon relation till det här datumet? 9. Nej. Det är ju fredag den 13 den här månaden. Ja, det är på fredag. Ja. Ja, men är du rädd för den dagen? Nej, absolut inte. Jag bara konstaterar. Ja. Så folk som är lite rädda, se upp. Se upp. Ja. Det är roligt när man är ute och flyger och de på vissa flygbolag har ju valt att hoppa över rad 13. Ja, just det. Hotellrum och sånt där tror jag också inte finns ibland. Oj. Men när man börjar räkna så är det ju faktiskt felskrivet. Det är ju rad 13 de sitter på. Att man sitter på 14. Fast det är 13. Ja, det blir bara värre. Ja, eller hur? Du kan inte lura mig, jag vet vilken rad jag sitter på. Eller hur? Visst är det sjukt? Ja. Ja, men det är inte 13 du sitter på. Men fast jag har ju räknat 13. Nej, det är 14 faktiskt. Men skulle du tycka att det var mer relevant om det var en tom rad? Att man, med bortslitna stolar? Det har varit bättre så. Det var bättre då. Ja, för då har det varit tydligt. Vi sitter inte på rad 13. Ingen. Men nu sitter vi på rad 13, men vi kallar det för rad 14. Mm. Det är som att säga så här, jag bor i Finland. Just så det. Bor i Sverige. Men han är inte död. Kolla, han rör sig bara. Det är du som drar i armarna. Exakt. Så känns det lite. Du... har du, det är ju så att i de lägre divisionerna nu så börjar det ju röra på sig. Det börjar dra ihop sig till att säsongen är slut. Just. Min extremt låga division som jag har spelat på i år så vet vi inte om säsongen är slut. För att det är eventuellt en uppgjord match i serien. Man vet det är din serie. Ja. Och det var de som blev påverkade. Ja. Det är spännande, så då kan det bli en lång... Ska vi berätta lite grann för folk som kanske inte har lyssnat på det, vad det handlar om? Så är det så att jag spelade ett lag och vi låg på andra plats. Vi hade plus 20 plus mål. Just det, till det är trean. Utsikten så att folk vet. Exakt, utsikten i Superettan. Just det. Och sen så möttes då trean och fyran typen och liknande i serien. Mm. Och då måste ju de vinna med 21 mål för att gå förbi oss, de som ligger trea. Känns ganska svårt. Ja, de vinner alltså matchen med 23-2. Ja. Och gör 5 mål på övertid. Ja. Och eller väl... mer än 5 mål tror jag på övertid. Ja. 8 kastar. En kille blir helt plötsligt bäst i världen och vinner 5 mål. Ja. De är ändå samma spelare. Och att domaren lägger på 10 minuter när det står 18-2. Alltså alla just det. 10 minuter till. Så alla delar är inblandade. Domaren. Ja. Nej, men man vet inte. Stämmer inte. Nej. Men hypotetiskt då. Potentiellt så skulle det kunna vara så att domaren också är lite shady. Men det vet man inte. Men en stor känga till förbundet här tycker jag. Som sista omgången oavsett division ska alltid spela samtidigt. Nej, exakt det jag säger. För grejen är att det jag tänkte landa i någonstans. Att oavsett vad man tycker och tänker om liksom vilken nivå det är och så. Så är det ganska långt ner så har vi ganska stora problem med att folk bettar på matcher. Då tänker man så här, ska man inte göra det så svårt som möjligt för folk att ett betta på matcher eller kanske så här, göra upp matcher. Då är det ju så att sista omgången kan ju oavsett nivå aldrig spelas på olika tider. Nej. Det måste avgöras samtidigt. Ja. Och det är därför man liksom, man ger ju folk möjligheter att hålla på och fuska. Ja. Så ni angriper problemet i roligande, men jag förstår vad ni menar. Mm. Men får jag fråga då? Jag har väldigt dålig koll på spel... Schema. Det är så att man möts 2 gånger. Hemma och borta. De som är flest mål vinner. Ja. Jag har också det är dålig koll på. Det kan vi ta ett specialprogram för. Men jag har också väldigt dålig koll på hur matchfixning går till. Om vi säger att Fabbe, du får 1 miljard. När du möter ett dåligt lag. Om jag tar gudkorttaget. Inte gud, men hur mycket kan du påverka själv? Innan dina medspelare slår ner dig till exempel. Jaha. Hur mycket kan man score spela dålig fotbollsspelare? Ja. Alltså, nu kan inte jag säga vem det var. Men vi har ju ett program här som heter Eurotalk på Dobb. Mm. Och vi hade en... landslagsspelare på besök där som relativt nyligen hade börjat spela i Italien då. Mm. Anledningen till att jag inte kan säga namnet är att
det blir sånt jävla liv när han sa det här. Jag tror att han orkar med. Jag kommer ihåg det här. Och han konstaterar en match när han spelat. Han fattar inte vad de andra i laget höll på med. Sitt lag? Ja. Oj. Därför att så här, hemjobbet, det var ingen som tog i. Utan han liksom kunde springa förbi liksom rätt många folk på, när han jobbade hemåt. Eller vet han, slår en passning som inte är på någon utan rullar vidare. Han var så här. Så det är rätt många som har en jobbig match idag. Ja. Han själv var ganska trött liksom. Men då var det verkligen så. Sen i paus, då var ju någon som kom fram. Så bara, vad håller du på med? Han bara, vadå? Nej, men ta det lugnt. Så här, det här är inte den matchen vi ska vinna i år. Mm, det är sjukt. Det är sjukt. Och väldigt starkt att tänka så mitt under matchen. Jag är ju helt övertygad om alltså, att jag har spelat matcher där det har varit spel inblandat. Jag är helt övertygad om det. Semin i Dobbkuppen till exempel. Det var en sån där du kände att nu har ju ni fått pengar här. Ja, då får man som Marcelo spela. Släpp på honom. Ska du säga. Men jag är helt övertygad om att man har spelat matcher genom åren som varit som inblandat i spel. Ja. Men att tänka det under matchen, det är helt... Ja, men att de andra är så dåliga att man börjar fundera på det, då är det ändå ganska häftigt. Sen kan man ju säga att sen har man ju själv kanske gjort misstag på planen som folk tror skulle kunna vara uppgjort, men det inte har varit. Alltså, det är så svårt alltid, man kan ju inte alltid fastslå att det här är liksom fusk. Nej. Utan det kan ju faktiskt vara någon som hjärnsläpp också. Mm. Men det är betyget under överstruken geting. Det är ändå att det kommer fram en matchkontrollant och säger följ med här. Ja. Tänk om de hade adderat det. Nej. I sporttidningen. Det var så jävligt roligt. I betygsskalan. Under ett, inte överstruken geting. Det är nej, men under ett. Misstänkt för. Ja, exakt. Bör kollats upp för potentiell matchfixning. Ja. Man har ju några gnaget man undrar över i år. Säsongen här. Jesus. Har jag kommit till polisen? Ja. Har några AIK? Det är ju bra om man är riktigt besviken med polisen. Ja. Det var ju en AIK-ledare som ringde polisen när han stod hemma och kollade ner på folk som jobbar på gatan. Då ringer han ju 112 och anmäler 3 personer som är döda. Och då säger han så här, vadå? De står upp och är döda. Men det kan inte vara sant. Nej. De är döda och de står upp nere på gatan. 3 pers döda är inringt. Det är ju i storlarm liksom. Så drar jag ut i den här gatan. Sen ringer de så här. De är inte döda. Det är 4 pers som står här och jobbar. Konstigt. Det var en som har jobbat och 3 som har stått och kollat på. Haverist. Ja. Jo. Han är lätt. Han har sådana drag. Men så här är det, vi höll på med, snabbt apropå division 7 och division 6, jag var nere i division 7 och fick den här matchen mot oss. Men hur fan gick det för er i Stocksund? Ja, vi vann sista matchen, 3-2. Så du, ni hänger kvar? Ja, vi slutar 4. Mötte laget som kom 2, som troligtvis kommer gå upp som bästa 2. Det är ju så här 3 bästa 2 eller någonting, går upp till division 5. Med 5 lag. Kommer vi mötas? Kommer vi mötas nästa år? Det kommer vi göra, eller? Om ni går upp så tror jag att vi kommer gå upp. Ja, men då tror jag att vi gör det. Då måste du fortsätta träna dem. Ja, jag är den matchen ska jag köra. Herregud. Tänk om fel avgör. Det är ganska stor chans. Ja, då är man. Alltså bakåt. Nej. Kommer du avgå? Om det är så att våra lag möts och jag avgör matchen, då måste du avgå. Ja, jag kommer avgå som människa. Ja, vissa resultat kan inte en tränare sitta kvar. Nej, ens leva vidare med. Nej, det hade ju varit... står upp, men han lever inte. Nej, exakt. Hur ska man hämta sig? Han är död! Fast han har precis tränat ett lag. Han är död, säger jag. Ja, tänk. All right, så här, vi höll på med emblem förra veckan. Mm. Jag skulle vilja visa ett emblem för dig. Kul. Ja. Jag tycker om den här övningen. Har du gjort någonting med ditt hår idag? Jag tycker det är väldigt fluffigt och fint. Ja, väldigt fint. Det är nytvättat och lite sprayat. Mm. Ja, där har vi det. Okej, Sommarro IF ifrån Karlstad. Mm. Hemmaarenan kanske skulle kunna vara Örholmens IP. Det vet vi inte. Nej. Det är grundat 09-25 1964. Väldigt specifikt. Ja. Varför har vi inget klockslag? Med tanke på att det är från Kalmar, eller från Karlstad, så var det antagligen nattetid. Förmodligen. Svinpackade. och Jakob Eriksson, känd spelare.
Vad har vi på Jakob Eriksson? Han, det är han från Johan Falk-filmerna. Är du 100 på det? Ja, han heter Jakob Eriksson, va? Mm. Nej, Eklund. Jakob Eriksson är polisen i Satirik i morsan av polisen. Är Jakob Eriksson det? För ett, annars så kan man ju säga att det är ett ganska unikt namn som sticker ut. Så att det är svårt att... Det är han då. Ja, det måste vara han. Vad tycker du om det här märket? Det är väldigt ovanligt med så här kubiska emblem. Ja, jag är lite svag för det. Mm. Finns det inte någonting typ... nu är det här grundat 60-tal, men finns det inte typ något början 1900-tal-eskt utav det liksom i sättet som de valt att designa den? Känns lite så här som någon så här matbutik, så här dagens klipp. Köp två för tre. Mm. Nej. Kom tre till Sommarro, du får för träffa Jakob Eriksson. Inte två för tre. Han är farsan till mamman i morsan, pojken och satsiki. Perfekt. Ja. Jag tycker att det ser ut som den här, vad heter den här, antropologiska mat, vad heter det, märket? Det heter, hjälp mig nu. Ja, inte, det är inte det där salt och kvarn, utan det är någonting annat. Ja, men det är, precis. Eller hur? Ja, det man blandar ihop dem på. Ordet jag tänker på, men det här är något så här, fan. Ja, det är åt det hållet. Något antroposoft mat ser det här ut som, tycker jag. Ovanligt med kubiskt, och jag håller med om att det ser ut som en lokal mataffär affisch. Mm. Men cool. Där solen. Solen är, måste vi måste vi ju hylla. Betyla. Du, vi 10. 1-10. Där 1 är sämst. 6. 6a. Ja, härligt. Vi har så sjukt mycket att göra den här morgonen. Det är så mycket roligt vi har framför oss. Vi har ju Svea Sigmund som har sina problem. De leder ju inte längre. Vi har så att Alexander Axén är med oss. Jonas Olsson är med oss. Mm. Nordin Gersic är med oss. Simon Skrabbs Grabb är med oss. Och Otto Jormeus är med oss. Amen. Alltså det händer så mycket den här morgonen. Så att låt oss inte tappa mer tid. Vi har ju konstaterat att Fabbe fick behålla jobbet i Division 6. Och Division 6-serierna börjar ju liksom rulla i mål nu. Och då dyker ju vår breddlagsspelare på jobbet in. Otto, välkommen hit. Tack så mycket. Hur mår du? Bra, kallt. Otto är en fascinerad människa. Man tror ju att det är en helt normal, alltså så... normalt skapt människa när man träffar honom första gången. Sen håller han på med väldigt mycket konstiga aktiviteter på helgerna. Just nu är han helt besatt av att plocka svamp. Mm. Hur gick det i helgen? Nej, ingen svamp i helgen. Frysen är full. Det är helt sjukt. Han skickar bilder till mig. Mm. Titta vad jag gör. Men det enda man ser, det är typ toppen på hans lilla fot och någon grönt underlag. Jag har ingen aning vad du gör. Nej. Du kan vara ute och gå. Du kan vara ute och leta efter din hund. Du kan, alltså det finns hur mycket som helst. Då är det så här, jag plockar svamp såklart. Jag kan skicka in bilden sen. Det är en enorm svamp. Så det är helt sjukt att David inte ser den. Men åter till det viktiga. Trattkantareller, ja eller nej? Ja. Vad sa du? Trattkantareller. Får man plocka det eller inte? Varför ska man inte göra det? Min morfar sa att det var fusk. För att de inte räknas som kantareller. Exakt. Det är för lätt. Det är ju bra snack. Ja, det där tar jag inte. Jag gillar dem som fan, men det där är fan fusk alltså. Det är kul. Ja. Ska vi skjuta älgen? Nej, det är fan fusk. Ja. Är det för nära? Den kunde döda dig. Ja. All right. Division 6 har gått i mål och vi har ju haft en liten insamling. Precis. För att skapa en riktigt, riktigt bra present till Sveriges bästa förlorare. Mm. Imorgon ska vi lämna över pengarna. Ja. Mm. Vi har fått tag på tränaren nu till vi kan slänga upp tabellen där vi har den klara vinnaren. Och det är ju, det var klart sen länge, men Klagstorps IF, eller alltså, Klagstorps. Klagstorps IF är alltså Sveriges bästa förlorare. Hör och häpna, de spelade 20 matcher, de vann inte en enda match, de gjorde 14 mål, de släppte in 155 kassar, de har minus 141 och de går fan i mål som Sveriges bästa förlorare. Och vet ni vad de får? Nej, säg. 8800 spänn. Oh, det är, så det är ju kul. Ja. De hade en liten fest. Hör då på jag är helgen, noterar jag. De hade ju en bra bussresa hem. Killarna längst bak i bussen var ju påläskade och jävels. Men nu ska vi lotta ut de sista vinnarna tycker jag. Och då har vi den här.
Sigringen. Sigringen. Så Robin, du kan ju få börja och dra till din bok kanske. Ja, just det. En eller tre? Du väljer. Jag bara konstaterar att Baskemöllas en poäng gör ju väldigt mycket för dem den här säsongen. Ja. Det gör att de faktiskt... hade ju legat på en fjärde plats annars. Ja, just det. Ja, det där är tungt. Vilket gäng klubbar vi har här. Det är fantastiskt, eller hur? Ja, IFK Gnarp. Ja, Gnarp försöker vi också få tag på. Vi ska ju upp deras klubbmärke. Men det är, de vägrar lyfta luren. Kanske inte ha folk på kontoret. Men vi börjar här, är det för alla tre böcker eller är det för en bok? Alla tre. Alla tre, ja men det är roligt så. Och vad gör vi med de här då? Ja, men det kommer David, eller Robin har koll på läget just nu. Så att här får jag en siffra. Mitt bokpaket går till nummer 16. Nummer 16. Har vi Emil Persson. Oh. Grattis Emil. Är det den Emil? Får vi se. Ja, roligt. Många är Emil Persson i landet. Det är ju ett helt ganska poppis namn får man då säga. Det är inte Jakob Eriksson men det är nästan. Nej, nästan. All right, nu ska Fabbe dra ett och nu ska... Och nu är det ju för vad var det jag slängde ut mer för fem spänn där? Det var ju DVD-erna. Eller? Ja, och det är likadant där. Ska man köra hela paketet eller ska man... En. Vi kör den. Ja, hela paketet. Här kommer den. Oh, nummer 90. 90. Nummer 90. 9-0. 9-0. Det kom in en hel del syster med i helgen. Ja. Som ville ha det här paketet. Men han som var ivrigast på det. Vet du vem det var? Mm, det är en allsvensk ikon just nu. Han är ny i Bayern. Ja, han ska inte med vara extremt lockad av det här priset. Okej. Okay. Alltså, jag vet inte hur många swish jag fick av honom. Nej, ska jag säga. Ja. Adrian... Von Heine. Von Heine. Är det sant? Grattis Adrian. Han vill ha det där. Alltså, visst instruktionsfilmer eller? Nej, jag vet inte. Han var väldigt sugen. Så det bara bam, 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 bam. Ja. Kan vi spara en video till oss? Ja, exakt. All right, nästa då. Och då är det ju för... Vem vann de här nu? Adrian Von Heine. Han vann? Ja. Okej. Okay. Och nästa nu är ju... Jag började ju lotta ut resten av matchtröjorna. Ja, just det. Många är det vi har? Vi har lottat ut tre stycken. Vi hade Elfsborg, Mjällby, BP. Hur många som helst. Två IFK. Ja, men vi kör fem vinnare här då. Ja. Mm. Så du kan dra mer. Men du börjar med jag att läsa. Jag börjar, ja. Mm. Med tanke på att Fabbe körde 90 på gul. Så kör jag, jag tar bort hälften. Kör fortfarande gul talong. Men säger 45. 45. Då blir det... Balotellis nummer. Robin Landberg. Ah, fan, jag trodde det var Berglund. Fan! Tack att sikta in på en IFK Göteborg. Jag ska ta till. Min är också gul, för jag tror att vi bara har gula, va? Ja, ja tyvärr. Men... Ni som köpte på röd ring, tyvärr. Det gick... grattis till en tröja då, till nummer 31. Nummer 31, det blir Daniel Karlsson. Äntligen, han har väntat på den här. Också ett klassiskt namn i svensk. Då tar du en gul då. Ja. Du kan inte ta 90 igen för den har vi tagit. Vi kör fyra, det här är näst sista då, så du kör sista. Jag tror, så jag inte lovar bort någon tröja och så har vi inte det och så vidare. Nästa 90, 81. Ja, 81. Bra. Högt och bra. Bra nummer, år. Oh, Carl Gunnarsson. Ja. Grattis. Han vill ju verkligen ha. Nu har vi två stycken lotter att välja på. Det är de här två. Nej, du har ingen aning om vad siffrorna står på, så du får välja. Säg höger eller vänster. Den här, gul 38. Gul 38. Någon sliding doors liv. Ja, för att om det hade tagit det här så hade det varit någon annan som hade vunnit. Mm. Och det är på ja, men då säger vi så här, Carl Sundström vinner för han har 37. Ja. Och det är ingen 38. Men vad var det den andra 52. På? 52. Jag är ledsen, Lukas Dalenborg. Men du vann inte. Nej, vad taskigt. Okej. Okay. Där har vi se, är allting utlottat nu eller? Ja. Kanske dyker upp något mer. Kan men inte det Lukas är kul kavaj då när man är klar med sin business. Och så kan inte Lukas få din kavaj när du är klar med din business. Ja, exakt. Där har vi det. Härligt. Kul. Tack för den här morgonen, Otto. Hej då, Otto. Nu har vi ett litet problem här tror jag. Jag kan inte prata med Svea på ett tag, men det lär dyka upp. Men så här är det att vi har ju Sveriges enda supporter med oss nu, Svea Sigmund. För er som inte tänkt med från dag ett så är det så här. Svea sa vid ett svagt ögonblick med att hon aldrig hade varit på fotboll. Det tyckte jag var konstigt. En människa kan inte kalla sig för människa om man inte har varit på en fotbollsmatch. Mm-hmm. Så tänkte jag så här, jag måste göra henne till människa. Så hon fick följa med på en fotbollsmatch. Hon tyckte det var ganska kul. Sen så tänkte vi att men vad kul, hon ska börja hålla på ett lag. Så gav henne
Vi gav henne alternativ till de 16 lagen som finns i Allsvenskan. Hon valde ett lag, Malmö FF. Och nu har hon sin mentor i Fabbe. Inte världens starkaste mentor, men han är ändå mentor och det är det viktiga. Nu har hon då alltså blivit MFF-supporter och ska lära sig att bli en riktig fullfjädrad 100% supporter. Och nu är det ju måndag och då har ju Malmö spelat igen. Så att man är lite nyfiken på hur tittade hon på matchen, vad kände hon och vad upplevde hon. Och sen ska hon åka utomlands. Och följa liksom sitt lag på distans. Så att vi måste lära henne lite grann vilka sajter, vilka appar, vilka, ja, vad man kollar och läser på och sådana saker. Så vi säger god morgon till Svea Sigmund som igår när du vaknade ledde Allsvenskan i fotboll. När du gick och la dig så var ni tvåa. Hur har du hanterat detta ras? Ja, men alltså det är en deppig morgon, det får jag säga. Det var allt vad gick så bra och sen så, så har det liksom blivit så här. Jag vet inte vad som hände. Var det förutmjukande? Ja, men lite. Men samtidigt så tänker jag att så här känner ju ni hela tiden. Så att jag får ju testa liksom och hur är jag att ha ett lag som inte vinner. Men det är liksom, så här, jag självklart är lojal till Malmö. De behöver mitt stöd kanske nu mer än någonsin. Så att jag är liksom, jag får helt enkelt vara den starkare personen i det här. Det är när ens barn är jobbiga som man behöver vara en bra förälder på något sätt. Antar jag. Jag har ju inga barn vad jag vet. Exakt, älskar mig som mest när jag förtjänar det som minst står i Bibeln. Och det är någonting som jag anammar idag. Det var ännu bättre kopp. Ja, det skrev ändå rätt vassa grejer i den här Bibeln. Ja. Alltså. Har också noterat att han i Bibeln då, om det är nu Gud som har skrivit det, börjar ju nya meningar med både och. Alltså så här, det är ju punkt och sen så står det och sen. Oj då. Och det har man ju fått höra, att man får inte börja ny mening med och. Kan man referera till? Jag tror att man gör det. Det står så i Bibeln, då är det lugnt. Men Svea, du har ju sett MFF live på Tele2. Du har sett MFF på lokal med andra Malmö supportrar. Du har aldrig sett dem på platsen, men det ska du göra. Va? Alltså plats på hemma arenan. Himma. På plats är hemma. Men fram tills igår så hade du aldrig suttit hemma och kollat på en fotbollsmatch. Knappt någonsin kan jag tänka mig. Nej. Då. Men framförallt inte med ditt Malmö. Hur var det att sitta hemma och kolla och liksom inte få liksom hjälpen av dina medsupportrar på lokal eller vara på en arena, en pulserande arena? Ja, men det känns som att av alla matcher så var det tur att jag såg den här hemma. Där det var jobbigt att vara bland de andra. Jag tror att alltså den här förlusten vill man liksom inte, det blir som att det blir starkare om man är många, så det känns som att det var bättre att sitta själv. Har inte fått något stöd från Fabian, så att det här mentorskapet har tagit nya höjder, utan det var liksom tyst när det gick bra. Nu är jag totalt försummad, så jag känner att jag måste växa upp själv i det här. I Fabbes bibel så är det så, jag älskar dig som minst när du behöver det som bäst. Ja, exakt. Han har lärt den baklänges. Och han, ja. Alltså jag tycker du har skött det så himla bra själv, så jag tänker att man släpper ut det här så får du hantera de här olika delarna i supporterskapet, som segrar, som förluster, som när man träffar nytt folk och sådär. Det tycker jag du har skött exemplariskt. Årets efterhandskonstruktionsfarsa. Du har ingen aning om hur jag hanterar igår, utan det här är någonting som du bara hoppas på att dina ord stämmer nu. Vilken tur att du mår bra, för det var planen från början. Ja, exakt. Har du utvecklingssamtalet i skolan? Det behöver jag inte gå på. Jag har haft mina. Lycka till. Om du går själv, för jag kommer ändå inte vara i Sverige då. Nej, kommer inte kunna hjälpa till där. Men det är ju så att du, hur var känslan då med, om man tänker med, nu när du satt väldigt själv och försökte ta till dig utav vad de pratade om på TV. Hur upplevde du, alltså som ny in i fotbollens värld, hur inkluderande är en fotbollssändning? Den är inte så inkluderande, den är ganska uteslutande för att det är så långt in i alla termer att det är som att man är lite puckad hela tiden och småspringer efter för att liksom hänga med. Så jag tänker att man hade det bra om fotboll också kommenterades på ett sätt så att det känns som att man kan starta någonstans och ändå känna att det är kul. För nu är det,
Ja, men det är så lite som jag ändå kan, och då är det blir liksom svårt att ta till sig då. Det är en ganska intressant tanke där, för att jag vet att vi har sagt det någon gång här tidigare, på SVT så pratar man ju väldigt mycket när det är mästerskap, att man måste vara breda. Och det märker man. Att man måste förklara saker. Ja. Och så säger jag så här, men titta på Viasat, de är mycket bättre på fotboll. Mm. Fast det är ju nästan lättare att göra nördigt. Alltså bara full ut nördigt. Man behöver inte liksom tänka på att man ska inkludera någon. Utan det är det som blir svåra. Men balansgången, tänker jag, under en allsvensk match till exempel. Mm. Vad ska man värdera där egentligen? Mm. För att det ligger ju någonstans både i fotbollen i stort intresse och tv-kanalerna att de är så inkluderande som möjligt, så att fler bör haka på. Men om de ska bli... tappa folk. Är de rädda för att gå för långt dit för att kanske tappa folk? Men jag vet inte fan, jag hade inte slutat kolla på fotboll om de blev för inkluderande, för att då hade man ju bara satt sig ner och kollat på matchen. Ja, exakt, eller hur? Exakt. Och det går heller inte att slå på den brittiska sändningen. Det finns ju bara... det är bara vår svenska här liksom. Men Svea, var det här första förlusten för dig? Ja, det var det. Och det var, sen så kom det upp en sån ruta där man såg även att Elfsborg vann mot BP, vilket gjorde att, och då jag vet ju att de ska möta Elfsborg i den sista matchen, så att det är ju ett viktigt lag att att det inte går så bra för Elfsborg, för då hamnar ju Malmö ännu sämre. Så det var ju väldigt trist också. Och ja, det var den första förlusten. Men vad kände du? För jag kan verkligen gå från kärlek till hat till spelare som jag hejar på i en situation. Om det blir mål bakåt och de slarvar, ska jag säga så här: du får inte komma på min begravning. Alltså verkligen så. Hur mycket känslor laddade du den här matchen med efteråt? Var du riktigt besviken på dem? Alltså jag var besviken, samtidigt så tyckte jag faktiskt att matchen var lite slö. Av alla de jag sett så tyckte jag att den var den kanske den minst spännande. Det hände ingenting i princip, och det känns som att det var så halvnära mål. Sen efter ganska lång tid så tog de in Taha Ali, då kändes det som att det faktiskt kom igång lite, men det var som att det var för sent. De hade redan tröttat ut sig, och Kalmar var ändå duktiga. Nej, jag känner inte hat, utan jag känner att det här var en engångsgrej. De har testat på det här nu med att förlora. Det är inte vår grej. Så att nu går vi tillbaka till hur vi gjorde det innan. Jag tycker ändå att målvakten är väldigt duktig. Mm. Något som är jävligt roligt är att vad Svea varit inne i här några månader. Redan hänfallet till det som alla supporter har. Att man har sin favoritspelare. Ja. Och varje gång han eller hon är på plan, så upplever man att det blev lite bättre. Mm. Men det är bara, alltså, det är när man har sin. Mm. Sen kan det sitta någon annan och hata den spelaren och tycka att det blir mycket sämre än att hoppa in. Men för Svea så är det så här, ja men allting är bra så länge Tahar är på planen. Då tänds lyset på arenan. Ja, eller hur? Mm. Och just nu i Gnaget till exempel så har jag, det är inte konstigt, men även så när han var här förra gången, men han är tillbaka, det är Anton Salet som liksom är, ingen får ju säga något dumt om honom eller liknande, för att han är bara bra. Mm, just det. Han kan göra väldigt stora misstag. Man är så här, man skiter dit lite grann. Men om någon annan spelare som man hyser minsta lilla agg mot, satan vad man går igång. Då blir misstagen mycket tydligare. Åh fan. De antecknas och pratas om när man kommer hem. Fan kan han göra sådär. Och de dissekeras ner till molekylnivå. Oavsett liksom fotnedsättningar. Har du sett dem ta emot bollar? Det är så jävla dåligt. Men är du med i forum och chatter och sånt, så ni kan vädra den här förlusten tillsammans? Eller är du helt själv nu när din mentor har släppt dig vind för våg? Men helt ensam, inga forum, inga chatter. Jag fortsätter flyga solo. Ja, men vad kul att du är med då idag. För du ska åka bort, vad vi förstår. Du ska åka iväg och jobba med ett viktigt tv-program tydligen. Och då är det så att då kommer du vara på distans. Jag tänkte så här, ett bra sätt att följa sitt lag, det är att man har koll på vissa sajter man ska gå in på och kanske någon podd. Mm. Så att om jag börjar i poddändan då, så skulle jag börja ladda ner och börja lyssna på 1910 heter podden. Och det är en renodlad MFF-podd. Mm. Och de är faktiskt väldigt bra, och Jon brukar vara med här emellanåt, och de kan verkligen allt om Malmö. Så den är ju liksom bra att följa. Så att du sätter den på att den alltid landar in i din lilla podcaster, och sen så lyssnar du på varje avsnitt. För till slut kommer man komma in i det, för man lär känna dem och man lär känna liksom allting som är runt Malmö. Så den skulle jag köra. Sen har vi ju sajter.
Då ska jag säga svenskafans.com. Ja, precis. Och den har jag tipsat om. Den är väldigt bra. De är väldigt bra sajt också. Alltså deras. Nej, Fabian, du tipsade om svenskaonlyfans.com. Inte fel. Fabbe. Ja. Man ägde igen. Men den är ju väldigt bra. Och Malmös redaktion är ju duktiga. De har alltid varit bäst. Himmelriket. Ja. Så svenskafans.com och så går det in på Malmö. Där kan man också, och de är, det är liksom de som är närmast laget egentligen. De skriver allt. Så där får man väldigt bra. Sen har vi Sydsvenskan. Om man vill liksom ett slag för liksom den, en klassisk journalistisk produkt. Ja, liksom. Fotboll Skåne är bra också. Och Fotboll Skåne. Men de har väl typ lagt ner. Har inte de gått in i någonting annat? Så att det är typ Sydsvenskan och Kvällsposten som finns. Men Sydsvenskan är de man ska verkligen följa. Ja. Sen tänker jag Sportspegeln också. Vänta, för bara säga. Sen tänker jag Forza Fotboll. Att man ändå ska ha den appen för att kolla hur det går för de andra lagen och på Malmö. Men det här är en lista vi kommer skicka till dig. Ja. Känns det som att du kommer börja lyssna på podden 1910? Ja, men kanske om min Malmötröja hinner dyka upp så jag kan vara i mode när jag lyssnar. Ja. Den lyser vi har stött på lite problem för att de hävdar nu att de inte kan ge Sven. Mm. Så vi håller på att ska köpa ändå. Men vi trodde ändå att Malmö skulle vara glada över att en sån up and coming liksom stand-up profil. Precis. Välj Malmö. Ja, de visar lika kall hand som hennes mentor. Ja. Ja. Malmö är karrigt och svårt. Och hela grejen till att jag valde Malmö var ju för att de har alla pengarna. Så nu undrar man ju vad fan håller de på med. Det är kanske det är därför de har pengar. Exakt. Inte bort grejer gratis hela tiden. Så det är för det som är grejen. All right, men du ska ju lämna Sverige. Ha så kul på resan. Tackar, vi tackar. Tänker att vi kommer ha kontakt med dig från där du kommer vara. Så att ställ klockan nästa måndag vid den här tiden. Det är bara att gilla läget. Som vet, supporterlivet dör aldrig. Nej. Det är det som är grejen. Allting annat kan gå till helvete, men supporterlivet består. Hur länge blir du borta? En månad. Ja. Mm. Det kan bli... Kommer direkt in till Malmö-Älvsborg. Ja. Just det. Ja, men för det är ju någon slags uppehåll och sen slutstrid. Ja. Det är ju bra tillfälle att åka bort. På så att man kan ju... Måste ta köpa en biljett. Ja, men hon ska ju ner dit. Ska trycka in henne på den här jävla arenan. Ja. Ja. Bara där. In med huvudet. Ja. Så hon står där och skrika. Malmö! Det är bra. Det är himmelsblå. Ja, if. Härligt. Tusen tack för den här morgonen, Svea. Tack och själv. Lycka till med programmet. Så får vi hoppas att det... Att man inte har torskat för mycket när du har varit borta. Både jag och nej. Ja, jag hoppas jag också. Hej, hej. Det är bara ringa om det något. Kommer inte svara, men du kan ju ringa om det. Exakt. Onlyfans, Fabbe. Ja. All right, snabbt bara innan vi tar oss till Alex. Det är ju så att jag nu verkligen försökt sätta mig in i det här FC24. Mm. Spel utav IE Sport. Mm. Och jag har ju mött min grabb. Är så dålig. Ja, det är så bra. Alltså jag blir inte bättre. Nej. Det är omöjligt. Men det är sjukt jävla roligt. Ja. Jag hävdar fortfarande att det är... Om man bara går förbi tvn så ser det ut att vara en riktig fotbollsmatch. Jag är helt... Det jag häpnar. Mm. Men jag får det inte funka. Vilken pappagrej att säga. Ja. Vadå? Att det ser ut som en riktig fotboll. Det gör ju det. Ja, men jag höll på med typ så här... Men jag höll på med så här typ 0-2. Alltså vet, jag har inte spelat på så länge. Och då var det mer kantigt. Så jag har ju liksom fått... En tidig utveckling och sen det som är nu. Mm. Så det är ju fantastiskt vad som har hänt. Liksom. Men fortfarande har jag ingen chans med i spelet. Jag tycker, hade du frågat mig vem du ska möta för första gången på länge, så att möta sitt eget barn är ju en sån reality check. För de är ju väldigt mycket bättre än vad de är på andra saker. De har ju koordination. Det är som att möta dem i memory. Man blir ju kränkt. Nej, där slaktar de. Va? Ja. Barn är ju inte kloka på memory. Nej, det är inte jag heller. Okej, ja, då var det ingenting. Nej, men däremot det här... Så nu sitter jag och spelar lite grann själv i smyg. jag ska slå honom. Möt en äldre än dig. Det tror jag är nyttigt för självförtroendet. Ja, kanske. Finns någon... Jag tror att Axén är svindålig på det. Möt myggan. Nej, men han slaktar mig. Då vet du dåligt. För ni tycker myggan är dålig. Myggan kör med mus. Jag jagar musen. Men nej, han slaktar mig med typ 10 mål. Herregud, då har vi inget motbud. Eller hur? Det är väl bara Svea. Jo, nej. Jag tror Elsa Alm är på min nivå. Okej. Ja. Så vi ska ta en match på onsdag eventuellt. Det blir kul. Ja. Eller jag vet inte om det är ingenting man vill se på heller. Ja,
Det kommer inte bli någon mål. Tragedi. Ja. Spelet imploderar. Just det, här kan man inte spela. Det kommer ner en matchdelegat och för mer. Ni får inte spela med. Kommer från IE Sport, hämtar skivan. Vi tackar IE Sport som är med oss och ja, testa FC24. Jag kan rekommendera det. Mm. Väldigt frustrerande men fantastiskt. Nu ska vi ta oss vidare till måndagsavstämningen med vår favorit Alexander Axén. Innan vi går in på det som har hänt på planen under helgen så har vi ett klipp vi behöver kolla på, Alex, som vi skickade till oss förra helgen. Vi ska kolla på det. Ja. Ja, vi kör. Det här är ju från Malmö stadion. Och man ser ju Alec står där borta. Och enligt säkra källor så trycker du en påse varje match. Är det chips? Det är popcorn. Varma popcorn varje halvtid. När första halvleken är så bara mosar jag i med den. De är fantastiska Malmö. De bjuder på alla sådana där gottigheter. Så att det blir en hink varje första halvlek. Fråga då, går du och värmer dem själv eller serverar de varma påsar? Ja. Servera varma. De har högsta klass Malmö på allting faktiskt. Så att det är varje första halvlek står alltid och mosar i dem. Det är ditt Sveas tröja gott. Varma popcorn till Alec. Men det som är roligt med en kompis till migs mamma. Hon körde ju popcorn-diet under x antal månader. Mm. För att gå ner i vikt. Mm. Och bara käka popcorn. Det är ju unheard of. Ja. Men när man börjar läsa upp på lite grann så är det en del jag håller på med det. Ja, det låter inte så. Det finns ju äckligare grejer här man ju talat om. Jag får käka popcorn varje dag. Aha, ja, nu är jag lite hungrig, jag tar lite popcorn. Ja, men jag vet inte. Säg en sak som är god hela. Alltså. Mjuklass. Ja. Prova det. Det har varit gott varje dag. Men jag måste bara ge cred, för jag tycker att folk, den här chips och popcorn och sånt där i såna här påsar, jag tycker att folk använder det som handfrukt alldeles för lite. Det smusslas för mycket. När man ser någon på typ tåget käka chips, jag blir alltid så jävla glad för deras skull. För det är så fruktansvärt gott. Ja, det är gott med chips. Ät för guds skull. Ja, ja. Nej, men det här, det är ju härligt. Jag hade hoppats på att det var chips för att man kunde börja prata lite om olika märken, smaker. Men jag tror att han är kondensör på det här också. Ja, vilken är favoritchipsen, Alec? Jag säger faktiskt vickning. Jag är rätt så stabil sådär. Mm. Det är fint. Ja. Vad är det? Det är vanligt saltade. Okay. Men de är fina. De kan vara helt okej. All right, tillbaka till det som är viktigt då. Så vi inte tappar mer tid. Vi får ju ett tabelläge nu efter igår där Elfsborg 57, Malmö 55. Vad tänker du kring just toppen så går vi in på matchen sen? För spänningen skulle var det ju bra att det blev så här med tanke på att Malmö har Varberg i nästa match och Elfsborg har AIK då. Sen bjuds ju Häcken in för typ sjunde gången men tar inte riktigt chansen. Så att nu tror jag att där gick det för Häcken. Nu är det över för dem. Så att det kommer stå mellan Elfsborg och Malmö. Och ni kan ju tänka er om det skiljer 2 poäng inför sista matchen. Vilken jävla match det blir då alltså. Ja, jag tror det blir guldmatch. Ja, alltså, det slut nu så lär det ju kunna bli det. Jag bara tar botten snabbt innan vi går på toppen då. Där Degerfors ligger på sina 24 poäng. Jag tror att BP har 27. Och sen är det 30 däröver. Det var ju sjukt spännande igår i och med att Blåvitts förlust och att BP hade den här kassen inne. 1-0 målet, Vasic gör det, blir bortdömd för någonting som händer på mitt plan. Ja, det är solklart ändå. Ja. Men det oftast i Sverige känns det som att vi brukar inte ta dem. Så. Ja. Men nu blev det där. Och jättebra då, viktigt för Elfsborg. Tungt för BP som hade chansen att liksom gå upp på samma poäng som både Göteborg, Halmstad, AIK 31, Sirius 32. Sirius känns ju nästan med det momentumet de är inne i att liksom att lyfts undan det här. Men
det är sjukt i botten, för man tror att något lag, Blåvitt till exempel, ja men nu är de igång, nu drar de iväg, de lämnar bottenstriden, men fan, man, de kommer inte därifrån, lagen är kvar, Alec. Ja, det är konstigt egentligen, för man, nu känns det som att Sirius är klara helt plötsligt, men de ska ha väldigt otur om de ska åka dit nu på ett kval, för nu tror jag att det är slut. Degerfors kommer åka, det är vad jag tror, men BP har ju lite varit som Sirius. Sirius spelade ju mycket bättre än vad de fick resultat. Nu ramlar allting på plats för dem. Att folk ramlar och det är vändningar som är enorma. Och det är liksom, orkar liksom hålla emot första 20-25 mot IFK Göteborg. Och sen tar en chans och sätter den typ sådär. Så att BP är motsatsen till Sirius. De är riktigt bakflyt, så de kommer få det jättejobbigt. För jag har en liten spaning kring bottenstriden. Jag tycker det är tydligt att alltså anledningen till varför Göteborg, AIK, Sirius har lyft och inte Halmstad och BP. Det tycker jag är den direkt avgörande faktorn är sommarfönstret. De tre klubbarna nyförvärv har varit direkt vitala för att lagen har kunnat klättra. AIK, Antos Aletros, Pittas har ett viktiga mål. Göteborg har fått in Mukolli Santos som var väldigt bra. Sirius, Yuri de Camps, Kastegren, Vessam, Abu Ali. Medan BP och Halmstad har inte alls lyckats förstärka sina trupper. BP har tagit in Timossi Andersson, Alexander Johansson, Sota, Odefalk. Ingen har ju kommit rätt in i det och levererat. Vad tror du beror på? Alltså det kan... För ändå spelare de har haft i sin miljö innan och kommer hem till BP, några av dem som vet vad de har att vänta sig liksom. Ja, det är ju bara Odefalt. Ja, men han skulle ju komma dit och förstärka. Det var inte en bredd spelare. Ja, men jag vet inte om det är brist på kvalitet. Jag menar, hur bra är Timossi Andersson till exempel just nu som fotbollsspelare? I till exempel matchen går han jättelägen, han väl att ta två touch istället för skjuta direkt. Men bara generellt sådär. Halmstad har inte förstärkt truppen någonting. Tappat spelare. Tappade Alexander Johansson till BP. Men jag tycker det är tydligt. Varför lagen går bra. Det är mycket tack vare starka fönster. Jag vet inte om du håller med. Jo, men så är det ju. Alltså AIKs truppbygge var ju... det var ju ett korthus. Det är ju stabilt jämfört med hur det såg ut tycker jag. De behövde ju ny energi, så är det ju. Och det har ju gått lite upp och ner för AIKs nyförvärv. Men det har ändå blivit lite energi i omklädningsrummet. Och de här gamla spelarna har tagit i det på ett annat sätt också. Så jag håller helt med om det. AIK hade åkt ut med huvud före utan Saletius till exempel. Det är ingen tvekan om det. Så att det är klart att det här sommarfönstret var viktigt för de här stora lagerna. Hade det varit som förr i tiden, då hade det varit... Både IFK Göteborg och AIK, de hade kunnat vara under Degerfors faktiskt. Ja, jag vill också att det är Degerfors. Har inte heller riktigt fått träff på sina nyförvärv. Det är många nyförvärv, men de har inte riktigt lyft Degerfors. Så vet man ju inte, jag håller med dig. Och de har inte fått samma träff som förra året, eller kanske år innan de har lyckats hålla sig kvar. Men det känns ju som att när det gäller Degerfors, BP's, Halmstad, Varberg, så var ju de tippade där nere redan från början. Mm. Så det är ju inte konstigt att de ligger där. Utan någonstans så gör de en säsong som man egentligen kan förvänta sig. Mm. Det man tror innan. Utan nu handlar det egentligen om, tänker jag, att utav de fyra lagen, de två som klarar sig undan, de gör en bra säsong. Mm. För då liksom trumfar de någonstans vad man trodde innan. Och i synnerhet, liksom, nu är Varberg ute, så nu är det tre lag det står mellan. Så att det laget som kommer undan kval och nedflyttning gör en bra säsong. Sen kvalplatsen tycker jag blir spännande att se som det är nu, Öster eller Utsikten. Det är inte, jag tror att de kanske har lite lättare en sån här match än om Blåvitt eller AIK skulle hamna på den. Pressen skulle bli enorm, även fast kvalitetsskillnaden är större. Och sen var det ju så att BP Halmstad låg ju på mycket stabila tabellpositioner, så kanske bara att de tänkte att de är i ett stabilt läge och inte behöver förstärka så mycket, medan de andra lagen var ett mer krisläge och behövde kanske förstärka. Ja. Det var ju så som tongången var mycket med AIK, att fördelen med det här är att man har möjlighet att få sjukdomsinsikt i tid. Ja. Att BP låg ju, det gick ju kanske för bra liksom. Ja, ja, men jag tänker, för någonstans, vi ska ju släppa in Alec också, men BP Halmstad, de hade vi nästan så klara på samma sätt som Utsikten i Superettan var klara. Mm. Sen har ju de haft fruktansvärda höstar.
de här. De har ju rasat ner. Ja. Jag såg... vi hör vad Alex säger, det är han som är expert. Vad tänker du? Nej, du. Nej, men det är konstigt det här med höstarna. Hur det blir egentligen, för att det kan bli en otrolig succé för något lag som bara flyger iväg. Och för andra så tar det bara stopp. Och jag vet ju inte vad riktigt det beror på. Alltså, jag hade ju alltid bra höstar. Jättedåliga vårar när jag var tränare. Och jag gjorde exakt samma sak på våren som jag gjorde på hösten. Men det på något sätt kittade i på hösten. Och man ville ju aldrig att säsongen skulle ta slut. Liksom. Men jag tror lite som ni att de var så inne på att det är ganska lugnt. Eller det krävs bara 2-3 poäng till. Eller det är liksom, de andra är så dåliga och sådär. Och liksom om vi ska gå till utsikten så kändes det som att de kan förlora alla matcher som är kvar. De kommer i alla fall gå upp. Det var ju den känslan som var. Och jag tror att det är livsfarligt när man börjar komma in i de där, när man inte gör de där sista procenterna. Jag var lite inne på det igår med Hammarby Häcken, när jag tycker att de bästa spelarna i Häcken, ja, men lite slarva med de här sista bitarna. Och då räcker det inte på höstarna. Det är jättekonstigt, för på våren kan du komma undan, men på hösten slåss alla för livet. Alla gör allt de kan och det täcks skott med ansikte och man bara kör. Det är de där procenterna alltså, och de saknas nu. Och nu är det ju, det här uppehållet är ju jätteotäckt för Brommapojkarna och Halmstad och de här nere. För att de går ju bara och tänker på det här hela tiden, att de vill egentligen spela match så fort som möjligt. Och vad händer, och ska börja titta på program, vilka möter vad och vad kan hända och så här typ. Det är en mardröm när man är där nere alltså. Är det som några karaktärer saknas i Häcken, eller finns det en mättnad att man vann i fjol? Eller kan det vara så enkelt? Ja, problemet tycker jag är ju att bröderna Gustafsson är ju genier på plan, helt liksom världsklass. Men jag tror också att de är absolut svåraste att göra med som tränare. Liksom, för att de blir tjuriga om de inte får göra som de vill. Och när inte passningarna sitter perfekt, då går de runt och grinar lite och så här. Men du kan inte göra någonting som tränare, för att de är så jävla bra hela tiden. Mm. Men liksom som igår, han släpper hörnan och liksom drar upp armen som att ja, det var ju Abrahamssons fel och det var ju alla möjligas fel. Men han själv var ju inte i närheten av att markera den där liksom. Men sen gör han genipassningar och grejer efter det sen, så att de är ju jättesvåra att coacha, tror jag liksom. Mm. Och när de är på humör och när de är på sin nivå, då finns det inga som är bättre i Allsvenskan. Men jag tycker att Häcken gör ju en riktigt, riktigt bra första halvlek. Jag tycker de är klart bättre än Hammarby. Det är ju totalt... jag skulle säga att hela matchen, Fabbe. Ja, hela matchen. Ja, men hela matchen. Jag tycker det är hela matchen. Ja, men det vi kommer till är att det är totalt ologiskt när Hammarby gör 1-0. Då är Häcken så många lägen till att ta ledningen. Och så istället gör Abrahamsson en tavla och just 1-0. Och sen slarvar Ishak och bjuder på en straff i andra halvlek. Så jag tycker att Häcken är ju över 90 minuter klart bättre än vad Hammarby är. Jag tycker att fortsätt Hammarby, jag ser inte mycket i det här laget alltså. Jag tror inte. Jag tycker absolut, jag ser givet att de gör den generationsskiftet de ändå gör. Och givet att hela den omstrukturering de gör från det de var 2 år sedan, 1 år sedan till och med nu. Så ska jag säga att om jag hade hållit på Hammarby och om jag hade varit inne i Hammarby. Om de kan göra den här förändringen. Stor strukturell förändring utav sammansättning utav grupper alltihopa och ändå ligga så pass högt upp i tabellen, så är det en helt annan nivå. Absolut. De är på, och det hände någonting med i somras innan Marti liksom hittade rätt med hur han ville spela givet de spelarna han har nu, så att jag tycker de gör bra. Bara kolla Malmö, vad som hände med dem förra året när de liksom försöker liksom göra någonting nytt och kom sjua. I år gör Malmö jättemycket nytt också, men har ju en annan kvalitet och behöver inte ta från HTFF. Så att de två stora lagen som egentligen gör AIK också, men de är tvingade till. Men det är ju Malmö och Bayern som gör det, liksom kontrollerad stor Och det håller jag med om, men jag menar mer spelmässiga. Nej, så men det tar ju tid. Men allt utanför håller jag med om att det är intressant att Bayern gör en intressant omstrukturering och sådär. Men jag tycker just det spelmässiga så ser jag inte mycket att det känns bättre. Det är få matcher jag tycker de verkligen övertygar i. Jag tycker att det sen i innan sommaren då håller jag med dig så som jag ser på det. Jag tycker under sommaren så tycker jag Marti träffade rätt, och jag tycker att det har sett bra mycket bättre ut. Man får också kolla vilka spelare han har. De har ju tagit väldigt mycket från HTFF som var bottenlag division 1. Ja, och ur det perspektivet så tycker jag att Marti och laget gör det jävligt. Ja, men det bra. Kan jag köpa. Det är helt avgörande inför Twente-matcherna när man hittar det här systemet. Gjorde ju att
det föll in som en smäck, så kan man säga. Man fick spelare som en rollspelare på, för att göra sin grej liksom, istället för att göra det här lite svåra som Arti vill spela egentligen, den här fina fotbollen som de skämde bort oss med förra året och sådär. Det gick ju liksom inte. Då såg de ju eländiga ut. Men nu tycker jag liksom att de får ut det mesta av det materialet. Sen kan jag hålla med Fabbe att det inte känns Hammarby-material. Men det är något helt annat. För de har gjort en jättebra höst. Men de gör ju alltid bra höstar, Hammarby, ska vi komma ihåg. Så att, men jag tycker att han har gjort ett jättejobb, Martin, med det här laget. Men sen är ju den stora frågan är ju August Mikkelsen. Alltså det tunga nyförvärvet. Jag tycker inte just nu att man inte ens ser en tillstymmelse till att ska vända på honom. Nej. Det är några aktioner, men han är ju aldrig nära mål. Han är inte, det känns inte som att han är tillräckligt explosiv. Jag vet inte. Det enda som kan störa mig lite grann där är att han köps in för mycket pengar. Mm. Men vi måste våga ju fortsätta med det. Alltså, det får inte bli så att vi blir rädda för att öppna plånboken och satsa på unga, duktiga spelare, lovande spelare. Men det blir nästan så fort man öppnar plånboken mycket, och nu ser jag inte att det är du som gör det, men då kommer nästan att kolla hur mycket han kostar. Och så blir nästan att man tvekar längre fram. Men jag tror för svensk fotboll så måste vi våga liksom investera mer och liksom ta den chansen. 100%. Det är ja, absolut. Men sen, fönstret är just, borde vara, eller dörren rättare sagt, tvärstängt för Hammarby att kolla i Norge nu. När de gjort två stora försök och inte lyckats med någon, så det är bara att stänga den dörren. För det är fel, det har blivit fel bara. Och jag tror inte att de kan vända det liksom. Så att de gör helt rätt att de söker den här typen av spelare, men det har inte lyckats med norrmännen. Så här långt då, i alla fall. Men jag tror att det är bara att stänga den dörren nu. Mm. Hörru du, det var ju en match på Gamla Ullevi som ändå sticker ut, får man viktig liksom sådan också med Sirius och Blåvitt. Men innan vi kommer in till det här med avtäckningen av Marcus Berg, har funderat lite på att det är svårt att hitta en bättre klubb att tacka av en legendar, med tanke på att de kallas för Änglarna och de har den inmarschlåten, och att ja, när man slutar så kommer upp i himlen och blir en ängel och sådär liksom. Så att allting var ju på plats och så. Men fan, ska man göra avtackningen efter match? Alltså, det är ju ändå en risk man tar. Att när de tackar av honom efter matchen. Som det blev nu så blev det ju förlust. Det var ju burop, det var folk upprörda. Och sen ska man liksom skaka av sig det till att börja hylla Mackan. Sen gör de det ju väldigt fint. Det är en härlig inramning, det är mycket känslor och sådär. Men fan, man ska nog lära sig av det där att tacka av spelare över innan match. Det där är jävligt svårt, för när ska man göra det då? Liksom, är det under uppvärmningen, då kan inte de liksom, eller paus. Lagkamraterna hjälpa. Nej, paus är alltid dåligt. Paus för folk går ut på och nej, men jag tror att folk står kvar om man säger så här. Här fan vet jag, om ni har någon... Marcus Bergs gör nog det, men... Men Rosenberg, när han tackades av David, det var ju magi. Ja, men det var ju liksom, fantastiskt. Men jag vet fan, nu blev det så fel. Jag håller med båda två, men nu när det blev så bittert på läktaren precis innan de skulle tacka av honom, så det var någonting som skavde där. Man får tacka av när man vinner liksom. Han får stå och vänta där med familjen tills de vinner helt enkelt. Det är väl 2 år senare. Ja, just det. Ja, exakt. Kidsen går i skolan. Det är jätteklurigt, David. Jag håller med dig. Eller ska man liksom göra... Ska man ha en avtackning på någon helt annanstans en annan dag liksom? Skulle det där kunna vara ett alternativ liksom? Jag vet inte. Det är jättesvårt alltså, och resultatet styr. Men om vi säger att IFK Göteborg hade varit i mitten nu och förlorat, så hade det inte varit lika upprört, tror jag liksom. Så att, ja, det är jättesvårt alltså. För att om man ska få det någon form av värdighet, så är det ju, tajmingen är ju viktig liksom. Så är det ju. Och det var säkert folk som hade glömt bort det där och drog när de förlorade och var tjuriga efteråt och sådär. Jag fattar den grejen. Jag fattar, David, hur du tänker. Jag tänker också för spelarna sen som har torskat. Men Gustav Norlin, några minuter innan så låg han nästan och grina på gräsmattan. Och nu ska de ställa upp på rad och applådera Mackan. Jag tänker också för honom hur det känns. Han ser dem som precis har torskat helt knäckta, så ska han gå ut. Men det blev en jävla krock runt det hela liksom. Men fint och bra gjort det där Blåvitt som klubb och supportrar och alltihopa runt omkring. Men det kändes att det var... Mm. Varför inte innan match? Är det för att det tar för lång tid? Det är en för stor process och då måste man... Alltså...
Alltså jag tycker i hockey att gör man det innan. Ja. Men då kan ju de kan ju stå där på sin jävla blå linje i liksom 4 timmar. För de är ju vana att gnugga 40 sekunder och sen sitta och vila det mesta. Liksom. Mm. Men som göra innan match. Du vet, man vill ju ändå som lagkamrat vill man ju vara med. Och då går det inte att värma upp. Så då måste man vara ute ännu tidigare. Så att före är inget bra alternativ. Mm. Alltså, om man vill involvera spelare och sånt. Utan då är det bara liksom, avtackning och publik i så fall. Så det är inget bra tror jag egentligen. Alltså, sen är det lite, jag tycker han sa det väldigt bra. Det var ju som att han var på sitt bröllop och sin begravning samtidigt. Det är en extremt känslig situation för honom ju. Mm. Mm. Men det var ju ett väldigt vackert tifo. Magnifikt tifo. Ja, det var det. Så han fick ju ändå bioomhyllningen. Men det var jag tänkte, då borde man ha kört, hållit i det liksom. Kanske, okej, vi startar matchen 10 minuter senare. För vi ska göra den här grejen nu. Men någonting. Det tyckte jag med så tifo-arrangemang. Det känns som att det är varje match just nu. Hela varje match känns som att det är... Alltså det är inga ekonomiska problem i det här landet. Folk har ju öst ner pengar i tifo-hinkarna. Det är ju inga konstigheter. Så att det känns bara härligt. Hör du, innan vi stäpper iväg dig då. Jag satt och kollade på AIK mot Mjällby. Fantastiskt mål utav Anton Saletros. Men Mjällby... Fan, jag fick nästan känslan som att de är klara för den här säsongen. Alltså det var inte det Mjällby som man är vana vid att se. Sen när man har pratat lite med brännarna var där så berättade han när de var liksom klara. När säsongen var klar, alltså att de hade klarat den. Då var det ungefär som att folk checkade ut. Japp, då är vi klara. Du vet såhär, nu kan vi slappna av. Medan han var liksom, men vi måste pusha nu liksom sådär. Och då tänkte jag lite grann på det när man såg Mjällby igår. För de har ju några utedass som springer runt där som borde slakta AIK-spelare mer än vad de gjorde. Men det var... Ja, absolut. Jag håller med om det. Ganska liksom, tacksamt att möta dem. De gick under med 1-0 i andra halvlek och gick efter bollen när det var inkas och sånt. Jag fattar faktiskt inte vad de höll på med. Liksom. Alltså, men ja, nu är vi där igen att andra lag är dåliga och AIK hade tur igen. Men jag tycker AIK är en väldigt bra match den här matchen. Speciellt första halvlek. Men jag håller helt med om det här engagemanget och trycket. Nej, jag vet inte vad de håller på med faktiskt. Men det är ju så där motivation slår klass och du vet de här grejerna. Men jag trodde att Mjällby skulle älska att komma dit inför så där mycket folk. Och de är klara och kan spela ut. Istället blev det ju ingenting. Alltså, första halvlek är de ju 1000 bitar. De kan inte pressa AIK någon gång. De är överallt och ingenstans. Och liksom... Att de kommer undan med 0-1 där, det ska de ju tacka målvakten för det där läget som är en otrolig räddning egentligen. Men nej, jag håller med dig. Jag vet inte vad det var. Det var jätteslakt liksom. De borde passa på att tacka av 20 pers nu. Det är perfekt läge att tacka av någon. när det inte gör någonting att man torskar. Ta de 20 äldsta bara, gör ett generationsskifte. Direkt, rakt av. Tack, tack. Men jag har ju... Ja, det skiter vi. Kan du gå bort till minkarna där och fortsätta jobba där nere? Jag gjorde tifo. Mink-tifo. Kasta ut de här jävlarna bara. Men det är ju så intressant. Alltså med... Mink-tifo. Och jävligt, det vill jag fan se. Men du, innan då, en match som stack ut, och nu har vi fått in Jonas Olsson i studion också. Jag tänkte faktiskt att vi ska prata lite om den. Kalmar-Malmö, hur udda det såg ut när de här två lagen spelar fotboll mot varandra. Jämfört med en om man säger det, en vanlig fotbollsmatch. Hur de överbelastar och var, ja men, stundtals 16-17 spelare på en extremt liten spelyta. Och när båda lagen typ ska passa bolljäveln in i mål. Det är ju Kiese Thelin som har chansen, tror nästan på mållinjen. Eller, och ska spela den bakåt. Alltså, vet, så här, då tänkte jag att nu har ju båda jävla lagen tappat det fullständigt. Men en helt annorlunda matchbild än vad man normalt sett ser. Jag vet inte om jag ser för lite fotboll. Men det stack ut när man satt och kollade på det. Det såg annorlunda ut. Jag är säker på att vaktmästaren skulle rulla ut målen till den här matchen faktiskt. Att de bara skulle mäta vem som passar mest på flest gånger. Det kändes som att det var en riktig sån där tävling mellan varandra typ så. Så att jag fattar helt vad du menar typ. Och det är klart att Kalmar, ja, men det var så jävla viktigt för dem mot Rydström och Visa liksom och så. Hela, och jag tycker hela att föreningen med, liksom, med, den, ja, med det som ligger med att Henrik är så stark och liksom var ju en vattendelare. Så att när han kom ner där så vet man ju att rätt många gick, det här är årets match. Vi måste vinna mot den här jäveln. Och ja, det märktes ju på spelarna också.
Och publiken? Ja, absolut. Och liksom publiken, det var 300-400 som inte var där typ överhuvudtaget. Så att det här var ju en extremt viktig match för Kalmar. Och som jag sa, Jensen har gjort det. Han tog egentligen ett omöjligt uppdrag. För att Henrik har ju charmat liksom, med Kalmar och allting. Och alla hyllar så mycket. Och det var liksom, allt kan ju bara bli sämre. Jag tycker att han har gjort en otroligt bra överväxling där. Liksom, och gjort det på ett grymt sätt. Så all heder till honom typ sådär. Och jag säger fortfarande att Malmö, jag tycker inte att de fungerar som ett lag på det sättet som de gjorde förut, utan det är mycket individuell skicklighet som har gjort att de har vunnit matcher. Och när de inte sitter som i matchen igår till exempel, då har de inte så mycket. Sen har de bra liksom på allting, men tänk hur mycket de har köpt och för hur mycket pengar och hur det ser ut liksom. Så då är det någonting som inte riktigt stämmer, och jag tror att det här uppehållet kommer perfekt för dem. Och så att man får börja med Varberg. Det blir en perfekt start inför de fyra sista. Men det är ju någonting som inte stämmer. Så är det ju. Sen det här med att man flyttar över relationsfotbollen. Det hade ju passat Jonas Olsson perfekt. Ju. Det eller hur? Stått där, ja. Lite, kört lite sköna finter och kortpassningsspel. Ja. Eller hur, Jonas? Ska vi prata igen om min uppspelsfart? Ja, exakt. Ja. Du brukar hylla mig i fjällan. Ja, det är, ja, väldigt fina fötter. Ja. Ja. Men ja. Du tog djup lite för tidigt. Var det ändå? Jag gjorde det. Ja. Ja. Lite jag för den ytan. Den ytan där. Ja. Men annars var det jävligt bra. Bra vänsterfot. Ja. Nej, men jag vet inte. Jag blir liksom inte riktigt klok på det, för det kändes nästan som att Kalmar visste att Malmö skulle komma dit och spela sin relationsfotboll. Och då var det så här, men då ska vi också göra det. Alltså det var nästan, nu går båda två upp mot det. Men så jag känner mer så här, om man möter dem, varför inte börja liksom exploatera de ytorna som finns? Alltså att, hur ska man göra för att, jag vet inte, jag blev väldigt, väldigt pressad när jag såg det här. För det finns ju sjukt mycket ytor när man packar ihop det på det här sättet. Så det måste gå att svara på det på ett annorlunda sätt. Ja, vi hade gjort ett reportage med Jensen innan ju, där han sa att vi ska in bakom deras vingbackar. Det är det som är vårt mål den här matchen och sådana saker. Sen, för det fattar ju alla att man vill göra mot Malmö. Så det var ju inte så här, jävlar vad smart han är. Typ så. Men jag tror liksom att det gjorde till slut att men de tror det, så nu ska vi göra något annat. Och nu ska vi liksom, det blev på något sätt någon mätartävling om hur långt man har kommit eller vart man är och sådär typ. Så att om vi tittar om, det är inte säkert att båda målen är ute, tror jag liksom. Jag tror vaktmästaren liksom, vi vilar dem idag helt enkelt. Det är liksom, det hade varit perfekt. Och hade de här fått välja, så är det inte säkert att mål hade varit aktuellt, utan då hade de velat haft tävling i bollinnehav och antal passningar. Skit i målen liksom. Så känns det ändå ibland när man tittar på matcher. Det är mycket Malmö-supportrar som skriver till mig under matcher och bara, det är så jävla tråkigt och det går så långsamt och det ska bara hållas boll och sådär typ. Det är ju inte riktigt Malmö-fotbollen liksom så som de är vana att köra typ så. Så att det är ju en övergångsperiod här, för att det är ändå så att jag tror att Henrik kommer utnyttja liksom sin kvalitet att spela lite rakare, lite snabbare också sen. Man måste bara välja liksom en sak från början och sen så går man vidare därifrån. Men de har ju problemet att det går lite långsamt och att lag backar hem. Och det är därför han har sagt ett lag ville spela, ett lag ville bara överleva hela tiden när de har förlorat och spelat kryss. Jag tycker inte man kan göra det när man inte vinner. Jag tycker man kan göra det när man vinner. Då kan man vara kritisk mot andra lag hur de spelar. Men för att nu, när de gjorde det mot Hammarby till exempel, då var det så jävla bra gjort. Liksom, när de hade 35% bollinnehav och de hade full kontroll och sådär. Så man får akta sig lite för de där grejerna. Men jag tror liksom att mixen är där man vill åt. Det som jag tycker att Östersund utvecklade. Först var det ju bara hålla bollen. Och sen började de få ett djupled också. Och då var de jättejobbiga att göra med. Och det tror jag blir liksom nästa steg för Malmö, för att annars blir det lite för lätt. Det var ju så i Kalmar, så var ju tanken att år ett, år två, alltså att han har ju en liksom en idé hur han ska bygga det. Men kan inte det vara, alltså du sa att det var ett otacksamt läge för Jensen att ta över Kalmar. Kan inte det vara tvärtom, att det är ett tacksamt läge för Jensen att ta över Kalmar? Jag tänker att det Rydström bygger upp sitter ju nästan i ryggmärgen hos spelarna. Att då liksom bygga vidare på det spelet. Jag tycker man har sett många exempel på. Ja, fast som lämnade också Nanasi och Berg innan han kom. Men och Carl Gustafsson har varit skadad hela året. Jo, men det visste man ju inte inför. Nej, men jag tänkte att det har gjort att man kunde argumentera för att de kunde spela på det här sättet för Nanasi och Berg fanns där.
hur blir det nu nästa år? Mm. Ingen skulle kunna tro att de skulle ligga så här högt upp det här året. Så att det, man får ändå säga att han har överraskat rätt många. All right. Och sen var det så mycket kärlek till Rydström från spelarna och sådär. Så kom in en ny tränare. Det där vet ju Jonas om som har haft 1000 tränare. Så blir man ju synad direkt. Och, ja, det här känns inte riktigt så bra. Det var bättre än Rydström. Och så förlorar man någon träningsmatch. Då börjar man ju direkt. Ja, det, jag vet inte om jag tror på det vi håller på med och sådär. Det finns så mycket att förlora när en populär tränare slutar. Liksom, för den som kommer in. Man måste vara jävligt skinn på näsan. Man måste vara jävligt tydlig. Och liksom det är lätt att säga att det kommer till ett välsmort lag. Det är klart att det är så. Men samtidigt, i början så kändes det liksom som att han kommer få jobba hårt för att få med sig gruppen. För att det är alltid svårt när populär tränare slutar. Så är det. Bra. Härligt. Tusen tack för den här morgonen, Alec. Du gör ett jävla jobb för Dart-Sverige, det måste jag säga. Jag är deppig idag. Han förlorade min kille igår i finalen i Grand Prix. Fy fan vad tjurig jag var, så det kan jag säga. Men vi tar nya tag, det är nya tävlingar. Idag till exempel så börjar det på Modus superserie. Går på YouTube ungefär vid 11. Två svenskar som är med i tävling. Det går liksom varje dag fram till lördag. Ett tips för dem som är lite sugna att kolla på dart. Vi som gillar fotboll och vi som gillar sport, kolla på det alltså. Det finns på luren och däråt. Jag tror att Jonas är svinbra på dart. Nej. Jag har varit i Stoke en del och tittat på dart. Feel the power, och så vidare. Visst fan är det kul? Ja, det är riktigt kul. Och så har jag bott i Holland också. Ja. Det, där är ju dart också väldigt stort. Ja. Det är väldigt kul. Bra tips. Varför är du inte bra på dart, Jonas? Det är klart att du jag har ju... Ja, det är en bra fråga. Jag har varit på för lite pubbar. Ja, exakt. Han var för bra på fotboll. Jag tänkte när du spelar de där lagarna, West Bromwich och grejer, att vara för lite på pubben, det tror jag inte ett dugg på mig. Nej, du har kanske en poäng där. Jag vill låta det vara osagt. Men kan du vara för lång? Kan man bara, nej, det här var, men det var bra liksom. Du får kasta ner. Ja, den här vinkeln, bara släpper den. Och ner i backen varje gång. Fan, det kommer sig framåt. Ja, härligt. Alec, tusen tack för den här morgonen. Ja, vi hörs, boys. Alldeles strax så ska vi prata Premier League med Jonas Olsson. Men först ska vi ta en liten paus. Hej och välkomna till världens kortaste gameshow med frågor om Europas bästa ligor i fotboll. Laget med flest Europatitlar finns i Spanien. Titlar, det kräver mål. Frågan är hur lång är mållinjen som... Nej, det är ju... Nej, är fel svar. Enkelt. 732 centimeter. På centimetern exakt. Grattis, Petronella. Så är det. Vem som vet mest vinner mest. Tack för oss och tack för idag. Sam Kerr and on to Bellingham. Då sa de till mig på bänken så här, när slutsignalen går, då måste vi springa rakt över plan så fort som möjligt, det kommer hända saker. Udinese 2, Atalanta 2. Ja, men vilken jävla supermatch, jag måste säga. Allvarligt. De där var egenskaper som är unika. Hur kan vi inte se det i Sverige? Jag fattar inte. Jag tycker det är provocerande faktiskt med PSG. Där du måste få träff och det får inte jag. Jag är fast besluten om att vända den här trenden. Frågor. Det kan inte vara så provokativt. Ingen vet någonting, ingen förstår någonting. Planen sitter ju inte ihop. Nej. Jag köpte den här mattan på Bauhaus. Det är inte vad jag vill att AIK ska vara i kommunikationen utåt. Yeah. Då är vi tillbaka, fotbollsmorgon. Jonas Olsson är på plats, Robin Berglund, Fabian Ahlstrand och David Fjäll är här. Och vi sitter och pratar fotboll. Vi ska alldeles strax komma in på Premier League, men vi pratar lite om identitet. Vad vill du säga där om identitet? Först ska jag säga, det är intressant att lyssna på Axén, så vi kommer inte in och störa för mycket. Nej. Det är väldigt intressant att lyssna på. För mig är det viktigt att när du spelar i ett lag eller följer ett lag, att de har en tydlig identitet. Vi pratar om identitet med Malmö och Kalmar. Men man kommer inte ifrån också att det är en värdering och beslutsfattning på planen. Någonstans har du en identitet, men ser du ytor?
vi hade en tränare i West Brom som alltid sa, ja, men vår offensiva identitet ska vara att spela där ytorna är. Liksom. Mm. Spela till de fördelaktiga ytorna. Sen om det är liksom att bygga upp lugnt bakifrån, ja, det ville vi göra. Vi ville ha en possession, en riktig fotboll. Men är ytorna, kliver ena laget på, ja, men då kommer ytorna vara i djupet och spela där då. Men det tycker jag är viktigt att ha med i den diskussionen. Men det är det jag tycker är så konstigt. För när man satt och kollade på det här. Jag följer då Fluminense som är de tränas av Fernando Diniz, som får man ändå säga är... Det känns ju åslunskt att följa Fluminense fullt ut. Ja, exakt. Ja. Lite nördigt. Men det är kul. Det är dock väldigt intressant. Det är ju väldigt intressant att följa honom. Ja. Men skillnaden är där. Han spelar här den här typen av fotboll. Men han har ju Ganso mitt på planen. Ni vet, han som kom fram typ som Neymar kanske något år innan, var liksom the shit, men slog aldrig i Europa och sen hade det jobbigt, men under Fernando Diniz har blivit så bra som alla hade hoppats på. Och det är ju klart att man kan spela en sån här typ av fotboll om man har ett ultrageni som löser upp alltihopa, och det gör ju att de också kan söka de ytorna för att han frigör ju bollen. Just det. Men om man inte har dem, alltså de verktygen, då kanske man måste börja söka de ytorna mer tydligt. Precis som du säger. När man sitter och kollar på det, man säger, varför spelar ni inte ut? Ja, nej, alltså, ni har jätteytor där. Och det är det jag inte fattar. Och då blir det väl någonstans att principen går över liksom det här att cyniska, att vilja, vinna vilja. Liksom. Och de måste ju kunna samexistera, de två delarna. Sen så tror jag ändå, jag börjar mena både Kalmar och Malmö, eller Kalmar och ni Malmö under Rydström, jag tror det är viktigt att ha en tydlig identitet ändå när det gäller att attrahera spelare, när det gäller att bygga något långsiktigt. Men jag förstår frustrationen, framförallt jag som kommer från mycket den brittiska fotbollen som är direkt ju. Jag kan också ibland bli frustrerad när jag tittar på lag som ska ha possession till varje pris. Kan du tycka att det blir lite tråkigt, Kolbans? Vi har ju några exempel i Premier League. Jag kan tycka att Burnley bygger ju väldigt mycket på det här build-up-spelet. Och att det blir inte så bra. Nej, det gör de inte. Men att det nästan, fotboll utvecklar sig ibland mycket till liksom schack. Alltså man väntar på motståndarnas drag, för då är vi så. Att liksom det blir väldigt mycket så här tränadrivet. Att så här är de, då är vi så. Att man liksom analyserar motståndarna ut i fingerspetsen och anpassar sig väldigt mycket till motståndarna. Känns som att den utvecklingen är ganska stor de senaste åren. Ja, absolut, att tränaren sätter en mycket tydligare prägel på ett lag. Det håller jag med om. Sen så tror jag inte, jag som följer Premier League mycket, att jag tror att den problematiken finns inte där. Tycker inte jag som åskådare i alla fall. Att de flesta matcherna är tempostarka, där är intensitet. Ja, det är absolut. Men jag kan ju säga det i andra ligor, och kanske anledningen till att jag inte alltid kollar på så mycket fotboll utöver Premier League. Men det som jag tycker är spännande, för vi går in på det nu, det är ju också när man spelar, kolla Guardiola, han har ju ändå liksom skruvat mer och mer och blir ju mer och mer direkt i sitt spel. Men det är ju spännande med ett sånt världslag som City och sen Rodri borta, vad det ger, alltså i liksom sättet att spela. Och då tänker jag liksom apropå att vara mer direkt, för han är ju jävligt bra på, när han bryter emellanåt så blir det också en passning framåt. Alltså direkt. Och det liksom skapar ju någonting. Alltså den lilla, och man tycker att det är kanske en 5 meters passning. Den är inte så mycket, men det gör så jävla mycket för deras spel. Ja, och gör mycket för Haalands. Exakt, och då kan man få upp den här och sälja lite högre upp i banan. Som är närmare och kanske har en bättre relation med Haaland. Eller kan förse honom med bollar. Men det är ju spännande när man pratar om system, hur vi ska spela, om det är relation eller inte. Men egentligen så är det nästan börja på spelarnas individuella instinkter, beslutsfattande, och hur mycket det ger för ett lag. Verkligen, nej, jag håller med det helt. Och principer och så vidare. Och bara återknyta till det med Guardiola. Där är ju han, det kanske därför man ser honom som den bästa. Eller många gör det i alla fall. Just för att han är inte så låst. Man ska prata med hur vill Guardiola spela. Ja, han har ändå skrivit på hur han har spelat under City-tiden. Han har rekryterat utifrån, som du sa, Rodri, Haaland är väl ett tydligt exempel, att han vill vara lite rakare. Så att han är inte låst i sitt sätt. Han inser att fotbollen är en organisk företeelse. Att det är trender som går i fotbollen och där är reaktioner på det. Och där tycker jag han är hela tiden i framkant. Och det känns som att han nästan ser scenarion som han ger till spelarna, att han får dem att se scenarion i matcher. Alltså olika typer av scenarion, och agerar ut efter det. Sen håller jag med dig, för att du har sagt i någon intervju, Jonas, att det är ju väldigt här,
ja, man kan prata mycket taktik, men det är så mycket unika situationer som händer i en fotbollsmatch. Ja. Alltså andra bollar, du måste agera instinktivt liksom. Mm. Men där tror jag att Guardiola har ett steg till, att han är väldigt bra på just att se det här, att spelarna ska verka i olika scenarion. Då pratar man ju principer, man pratar om roller i sin position, utan att bli för mycket förbundet. men så är det ju, precis som du säger, att ge dem ramar som är ganska tydliga, men också ge dem utrymme att, jag menar, det är, om man tittar på City-spelare så är det ju spelare som är extremt spelintelligenta, i min uppfattning, och precis som du säger, att de, alla som har spelat fotboll, liksom, att du har en föraning om hur en match ska vara, men jag menar, även i slutet av min karriär dyker upp situationer i matcher som man inte har upplevt tidigare. Då får du försöka hantera dem utifrån sen din värdering. Sen är det spännande, tycker jag, med det Guardiola pratade väldigt mycket om när han kom till England. Jag har hört att han fortfarande liksom kan nämna det. Zlatan var helt chockad när han kom dit. Det är ju det som händer i slutet av matcher just i England med andra bollspelet. Mm. Och hur mycket han hatar det. Mm. Därför att det blir verkligen chans. Alltså, när det dymper ner. Hela den delen. Det går ju liksom inte heller att träna upp en sån. Utan det är ju liksom instinkter. Eller det som händer. Stundens ingivelse och sådär. Liksom. Så det är därför det här med att kontrollera matcher. Han är ju besatt av att. Han pratade lite grann igår att liksom. Kontrollen lite grann om matchen. Men det är inte samma sak som vi pratade om innan med hur man spelar, utan det är ju mer hur man vill. Och det är därför jag tror att, jag menar, Kalmar, Malmö, City, vi ska inte jämföra dem för mycket, men det, jag tror att det är ibland därför det blir så utifrån kanske överdrivet possession-inriktat eller styrt. Mm. Just för att det är så behov av att kontrollera matchen i alla delar av matchen. Och det är liksom risk and reward som jag också brukar prata om, liksom, att du har en riskkalkylering där i hur du vill spela. Och ja, då kanske den riskkalkyleringen blir fördelaktig när du spelar ditt spel ibland kanske överdrivet eller ibland att du inte utgår från dem, eller vet du inte frångår de ramarna. Nej. Det tror jag är en faktor i att ibland blir lite för att du följer din identitet så troget. Något som jag tycker var lite häftigt, det Arsenal lyckas med, det är ju Arteta, han har lyckats få de här stora vinsterna. Alltså, igår så var inte min känsla att, eller jag tycker inte att Arsenal var ett bättre laget. Nej. Ja, men dålig match. Ja, det var ju liksom inte, och jag hade kanske hoppats lite mer på det, men sen finns ju grejer, ska Kovacic vara kvar på planen, man kan argumentera för att han kanske ska ha haft ett rött kort och så vidare, men det är ju bedömningar och så. Men det gör någonting med Arsenal, det gör någonting med Arteta och relationen mellan laget och publiken när de får de här segrarna och den här stämningen som var. Det är häftigt på något sätt. Och den, kanske att man hade lite frågetecken kring Arsenal den här säsongen. Sett till starten kanske inte var så flygande som man hoppats på. Men det här, det som hände igår, det är ju det är typ som en seger. Alltså ligaseger, den stämningen. Och de sista liksom, kanske frågetecknen som man har haft i Arsenal. Liksom, att kan de hantera de här stora matcherna? Kan de göra resultat där? Ja, man hade väl vissa frågetecken. Men det var också hur Arsenal spelade för säsongen. Att de la i ribban väldigt högt. Och idag går det utan Saka. Precis. Så att det var ju... Det är ju nästan kom in, ser man också. Bra, av honom. Jag tänker om man är Arsenal City just nu. Nu leder vi sin Tottenham Premier League. Jag tänker över en ettårsperiod. Är det världens två bästa lag? Nej, inte Arsenal kanske. Men City är väl överlägset. Börjar inte Arsenal vidare uppe just nu? Ja, kanske. Men jag tänker, Real har vi tappat ändå så här mycket. Det är, man får ju vänta lite och se Real. Bayern är alltid Bayern. PSG ska tappa, men så här, jag tycker... Det beror på hur många lag man slänger med i den. Ja. Men jag håller med dig. De har visat över förra säsongen, de har visat nu här att de har någonting riktigt på gång. Sen tycker jag ändå City är ju... Jo, såklart. City är ju etta. Självklart. Men där bakom... Ja, och det handlar väl om att göra det över tid. Ja. Så att det är kanske lite för tid till den utvärderingen, men sett till de senaste 12-18 månaderna så är de väl det. Du, bara snabbt lite grejer. Dels måste vi ta Uniteds vändning. Hur viktig var den här för Ten Hag? Viktig. Man ska ju inte underskatta
Det kan man ju inte göra. Resultat 9 för de lagen, de måste göra resultat. Men sett i prestationen mot Brentford så var det inte ett fall framåt. Men ibland så kan ju en sån grej göra att hela säsongen vänder ändå. Ja, sen är det där frågetecken i United såklart. De frågetecken som är med Onana, ny målvakten. Det är, var går man där? Han hyllar honom, eller backar honom. Han måste nästan göra det. För det är verkligen, han har ju verkligen pekat på honom. Ja, det måste man göra, men nej, men för hans själv skull. Men det är alltid så här, målvakter ska tas med silkesvantar. Ja. Varför kan man inte säga att jag menar, han pratar själv, han har spelat på högre, han har spelat Champions League-final, han har spelat i stora lag. Ja, men då skulle vi kunna hantera en petning. Kritik. Ja. Och en petning kanske. Ja, och den här grejen är väl, jag är kanske längst fram när det gäller med att jag hatar det med att man har en förstemålvakt och så kör man på det. Mm. Alltså, fan, mittbackar, mittfältare, alla, om du är i form så spelar du inte. Mm. Om det är en dålig match, du vet, man måste kunna liksom. Ja, och kritik och konkurrens måste ju till för utveckling. Ja. Mm. Och kan du inte hantera den oavsett om du är anfallare eller mittback eller målvakt, då kan man inte spela på den nivån. Sen säger inte att man ska utvärdera honom efter utvärdera kan man göra, men 8 matcher in, han har trots allt ett CV som är väldigt gott liksom. Men för tillfället så är han ju ett stort företag eller frågetecken. Mm. Men angående United. Hur länge ska storklubb kommer man inte ifrån ekonomiskt och sådär, men hur länge ska topplags rykte leva kvar? Alltså det var ganska länge sedan de var. Alltså jag tror så länge, de förra året så kommer de på Champions League-plats om inte jag är helt fel. Så länge de liksom nosar upp där. Ja. Alltså det var nog viktigt för dem att komma dit och vara tillbaka i Champions League. Ja. Men jag tror det första du sa, så länge de har pengarna att kunna köpa de största spelarna, då kommer de vara en stor lag. Men jag upplever ändå att förväntningarna alltid, eller liksom när de torskar mot ett mittenlag, så är alltid alltså, de hånfulla tongångarna är mycket högre än när Spurs gör det. Mm. Och det känns för att, och det upplever jag för att de vann på 90- och 00-talet. Inte för att de har haft, någon i den gruppen har levererat. Nej, men och att de är ju den klubben i England som har vunnit flest gånger. Det är klart att man alltid kommer, och Tottenham inte har det, så att de kommer ju liksom alltid leva i skuggan utav sina stora dagar. Hade det varit samma om den här storhetstiden var på 70-talet? Nej. Men för det finns ju ändå någonstans. Ja, exakt. Men de har ju, de är ju bäst i landet genom tiderna. Men det är inte så att man hånar Leeds för att de är kass när de torskar mot Brentford. Nej. För att det var för länge sedan de var bra. Men Manchester United är ändå lyckats. Men börjar vi nosa på att... Ja, men det är en bra frågeställning, tycker jag. Och det har väl att göra med liksom storlek på klubb. Det är ändå den klubben som har störst, mest fans väl globalt. Det har också att göra med den typen av spelare, gamla spelare som figurerar i engelsk media hela tiden. Med Keane, med Scholes, med Neville och så vidare. Det är ju också att fokuset på dem blir så pass stort som det. Mm. Och att de är bra på att hela tiden göra sig påminna om Manchester Uniteds storhet. Det är som igår när de pratade om City, vad de har gjort. Och så kanske en baksmälla från förra året när man vann trippen. Mm. Ja, men då kan ju de själva börja så här, vi kommer ihåg när vi gjorde det. Mm. Och sen så det sättet det. Ja, de säger hela tiden, det. Ja, men de hela tiden gör sig själva relevanta till stora saker. Mm. Ja, när vi vann Champions League. Eller när vi vann ligan. Mm. Eller när vi gjorde det. Mm. Och då blir det att United blir ett av lagen som är där uppe än, fast var länge sedan de var där. Men sen är det ju ett stort, alltså det är ju, när de kan köpa in de spelare de vill som de kan göra idag, så är det ju en stor klubb liksom. Mm, mm. De har liksom inte tappat den positionen. Nej. Och det är intressant att se hur länge det finns i spelarnas att medveten. Man vill gå dit. För det är fortfarande den klubben, skulle jag säga, som spelare ser som den största i det är klart att med City har en attraktionskraft för att, men det är väl kanske Pep. Jag skulle säga det, för den tränaren de har. Mm. Och så vidare. Men ja. Vilka klubbar i England skulle man säga är att man går dit för namnet och egentligen inte så jävla viktigt att det är Pep Guardiola som är tränare? City kan vi konstatera att de har ju Pep, inte själva kanske namnet att få tillbaka på. Mm. Men det är väl Liverpool och United. Ska man kanske in Arsenal där kanske? Ja, det tror jag. Det tror jag. United, det är de tre. United, Liverpool och Arsenal ska jag säga. Som vadå för namn? Ja, men som att... Man går dit där, man vill spela dem. Då har man gjort något, man har upplevt, man har uppnått någonting. Jag har varit i någon av de tre klubbarna. Ja, det kanske är de. Men jag tänkte på med Uniteds fall, det är ju... Alltså, de kan fortfarande locka till de bästa spelarna, de kan värva spelare dyrt.
Men det blir ju fortfarande svårare och svårare att liksom hitta tillbaka. För jag menar, nu ser vi ju i Premier League att klubbar är så mycket bättre på att utnyttja sina resurser. Och är mycket bättre på, okej, Newcastle har också enormt mycket pengar. Mm. Men de är så bra på att liksom skapa den här identiteten. Alltså Eddie Howe har gjort det ju extremt imponerande. Ja. Brighton lika så, Aston Villa lika så. Ja. Alltså, ja. Brighton säljer spelare dyrt och sen plockar de upp någon som är bättre. De är alltid liksom steget före. Mm. Så liksom, det blir ju allt svårare för United att börja etablera sig igen som ett topplag. Och fler klubbar i toppen, precis som du säger. Jag menar att ta 15-20 år sedan, alltså pre-Abramovic liksom, ja, men vad var Chelsea då? Vad var City då? Ja. Vad var Newcastle då? Det är en helt annan konkurrens också. Semifinal i Champions League 2-ligan. Ja. Ja. Men jag förstår de andra klubbarna du nämner. Ja. Men förlåt, kan United värva precis vad de vill? Ja, det blir ju Höjlund i RFOC, men det kanske blir svårare nu för att det finns så mycket annan konkurrens i klubbar också. Så det kunde också ingen egentligen, Osimhen gick ju inte till dem, men jag förstår vad du menar. Men den bästa på sin position senast? Mm. Ja, det var väl säkert, det beror på hur man, ja du har en poäng där. Men det jag ska säga är att jag tror så länge man ändå är en Champions League-klubb, jag tror det är sjukt avgörande också för att kunna attrahera de absolut bästa spelarna. Mm. Och nu när de kom upp dit och spelar i år, jag tror det hjälpte ganska mycket, men ta Chelsea, om vi missar 2-3 år nu, Champions League, då kommer vi tappa attraktionskraften 100%. Därför att de bästa spelarna vill spela Champions League. Kanske ett år kan tänka så här, jag gör det inte. Mm. Men sen måste jag in i det. Jag kan tänka mig snart väldigt klubbar Brighton istället. Yeah. För att där har man en tydligare identitet och man kan sälja in det bättre. Skulle säga det precis, exakt. Att den faktorn är tror jag är viktig. Och tillbaka identitet nu igen då. Liksom. Att det, ja, men det tror jag är viktigt, väldigt viktigt för spelarna när de väljer klubb. Och jag menar, där har ju City ett försprång med Guardiola. Där är Arsenal på väg att sätta någonting riktigt bra med Arteta. Och Klopp i Liverpool. Men det svänger snabbt när du väl... Alltså åt båda hållen känns det som. Yeah. Brighton snabbt upp. Mm. Men det kan också liksom falla ner. Ja, och den volatiliteten är väl större också i en klubb som Brighton kanske. Ja. Men jag tänker just med att alla har så mycket mer pengar och mycket jämnare. Så det är nästan svårare nu att pricka rätt. Vad händer med Brighton när De Zerbi lämnar? Mm. Och då kanske liksom de gamla klubbarna, United, Liverpool, Arsenal. Mm. De har liksom sitt arv mer att landa in på liksom. Ja, sitt gärna kvar för vi har några grejer kvar som jag tror kommer vara intressant för dig. Men först ska vi ta oss till den stora matchhjälten igår. Mm. Jävla mål det där är. Ja, alltså, det är man gillar de där målen. Ja, och även pendeln. Ja. Alltså att det är... Du vet inte om du såg målet, men det är... Jag har gjort det. Ja. Det är ju så otroligt jävla vackert. Och sen så första krysset är nästan alltid vackert. Alltså det är ju det som gör det. Och den som drog upp den här jabben... i krysset är ju Skrabben. Fick jag till den. Simon Skrabb, god morgon. Välkommen till Fotbollsmorgon. Vad är det för jävla mål du gör? Tack så mycket. Ja du, den satt väl rätt okej. Okay. Ja. Jag har vevat sig repris några gånger. Men just, och det är ju, man får ofta den här frågan, men när man får till en sån här träff, när bollen lämnar foten, var det liksom känslan direkt att den här sitter? Ja, alltså egentligen tyckte jag inte att träffen var fantastisk. När man ser fotisättningen så jag får lite parera och nästan flytta på stödjebenet när jag tar skottet för att den kommer lite för nära kroppen. Men, dålig passning av hummet. Ja, eller ryselöpning av mig. Det är hur man vill se det. Nej, men sen så var det bara fokus på att få en så ren träff på det som möjligt. Och ja, slutprodukten var ju helt okej. Det kändes som när man kollade på den här matchen och inramningen och scenerna vid slutsignal att det betydde väldigt, väldigt mycket den här segern. Hur mycket låg det i papperna att det var just mot Henrik Rydström? Ja, för en kalmarit så tror jag det var en oerhört känslig match. Jag har ju inte på det sättet samma relation till Rydström som Kalmar stad har med all den tiden han varit i klubben, men man kunde ta det på atmosfären liksom i stan hela veckan, inte att nu är något extra på gång här, så det var bara att bygga upp den känslan för sig själv också, sen var det bara ut och leverera.
Vi som satt och kollade på matchen tyckte att det var en, får man säga, kanske en liten annan matchbild än man är van vid. Ni överbelastade väldigt hårt båda lagen på små ytor. Var det någonting ni hade pratat om innan, att liksom att ligga så nära och liksom egentligen som känslan var anpassas er väldigt mycket till hur Malmö spelar sin fotboll? Ja, alltså vi vet ju att de överbelastar vänstersidan alltid väldigt mycket, och det drar ju över vårt folk dit, så det kändes som hela 90 minuter var ju på ens egen kant. Det blir, man ville nästan få över en spelvändning så man kunde få lite lugn och ro mellan varven. Men ja, jag tyckte vi kontrollerade dem på ett bra sätt. Även om de någon gång hittade in i oss, var vi snabba på att trycka ut dem igen. Och jag menar, när Peña faller ut i backlinjen där, så är det ingen stress. Då kan vi låta han ha det, men så fort han hittar in i mellan våra linjer, så då gäller det att vara aggressiva på dem. Och det är matchplanen, tyckte vi följde till punkt och pricka. Men jag tittar på det. Nu har ni ju vann mot Elfsborg borta med 3-0. Häcken borta med 3-1. Häcken hemma 1-0. Och nu Malmö hemma 1-0. Det är väldigt imponerande. Och jag är intresserad av den här taktiska flexibiliteten. Alltså hur mycket jobbar ni? Alltså man känner ju vissa lag kommer alltid vara sig själv när de spelar fotboll. Jag menar, i Allsvenskan är det tydligt. Till exempel Elfsborg är alltid Elfsborg. De ruckar inte på så mycket saker. Djurgården brukar inte rucka på mycket saker. Men jag tycker ni har varit extremt skickliga på att liksom neutralisera de här lagen som jag nämnde och ha väldigt bra matchplaner. Hur mycket korrigerar ni inför de här matcherna? Och hur tidigt gör ni det på under veckorna? Ja, alltså först och främst hade vi haft det snitt, poängsnittet vi har mot topp tre, så hade vi varit i ledning i serien just nu. Så det är lite surt att vi inte har kunnat ta fram samma prestationer mot de andra lagen, men jag skulle säga 2 dagar innan match börjar vi verkligen gå in liksom på de taktiska detaljerna och liksom delar upp veckan i, ska man säga, 2 block då. Vad det är fokus på, den långsiktiga utvecklingen i början och sen vad som väntar i helgen efter det. Men Elfsborg vet jag inte om vi korrigerar så mycket. Häcken borta gick vi ner på en treback och samma nu båda Malmö-matcherna. Så det är klart att det hade varit lite större anpassning. Framförallt för att man får ändå ha den respekten för att det är de bästa lagen i Sverige vi möter. Och ha lite mer fokus på att stänga ner deras styrkor än att kanske ha den naiva tron att vi ska kunna styra och ställa och ha där 70-procentiga bollinnehavet som vi annars kan ha i de andra matcherna. Så det, jag skulle säga att det är en flexibilitet som kan vara en otrolig styrka också. Att vi kan göra de grejerna också. Och, ja, vi behärskar de flesta delarna i spelet faktiskt just nu på ett nästan överraskande bra sätt. Hur skulle du säga att det påverkar motivation innan match när man vet att man kan gå in och facka toppstriden för de man möter? Ni verkar ju bevisligen vara ganska bra på det. Ja, det var bra då att vi slog alla 3 topplagen. Det är jämnt fördelat nu i alla fall, så får de köra på sitt race, fortsätta och se vad vi kan landa sen. Men märks det i omklädningsrummet innan att nu vi kan förstöra för dem här? Är det en morot? Nej, det är det väl. Men först och främst har vi haft fokus på oss. Men om vi kollar, om vi inte hade tagit de 9 poängen vi har tagit nu mot de här topp 3, så hade vi nästan legat på kvalplats nu. Så att vi har väl mest haft fokus på oss själva och liksom, vad ska vi säga, riva igång ett race här in i kaklet om en eventuell fjärde plats eller så. Så att ändå ha den moroten för oss själva, att vi så mycket fokus har vi inte på toppstriden av de andra. Du Simon, låt oss prata om viktiga saker nu. I Brescia var du lagkamrat med Balotelli. Hur var han som lagkamrat? Ja. Och satt du bredvid honom i omklädningsrummet? Nej, jag satt inte bredvid honom, men jag tycker han var en fantastisk person. Det är klart han hade lite grejer för sig ibland. Han ska inte få för tråkigt, det ska han inte få. Men
Jag tycker han kan bli väldigt missförstådd eller målad upp som en riktig bov i media som jag inte upplever att han är alls, utan han var hur härlig som helst och han agerade ju tolk till mig första två veckorna i princip, så det... Kan han finska? Ja, han kan ju massa språk. Nej, men så där tycker jag, den fick jag känna på också. Jag gav någon intervju om att han hade gjort något liksom jaga någon med tändare och hårspray. Och det hade man inte behöva göra för italienarna. Men det är ju om alltid att han är liksom sjuk i huvudet och det ena med det andra. Och sen står man där och ska träffa han dagen efter. Det var, man fick lära sig den hårda vägen och pudla där då och säga som det verkligen var. Man fick känna på den italienska medien. Jag fattar. Vad härligt att ha dig med den här morgonen. Nästa gång vi pratar med Hummet ska vi prata om att han måste vara bättre i... Det är noggrant att lägga passningen på ytan framför den som kommer. Inte så att man måste... Du fattar. Det löste sig. Ja, det löste han får, sig. Han får pricka på en meter så löser jag resten. Ja. Du kan ju prata med honom också när man är fri mot en målvakt. Att man faktiskt också kan runda målvakten. Sen är målet helt öppet. Bara tips. Ja, det är så. Ja. Härligt Simon. Tack för den här morgonen. Tack så mycket. Tack. Bra. Mycket saknar du... alltså jag fattar att du inte saknar en försäsong eller vet det där. Men den här tiden på året när den börjar dra ihop sig... inte det härligt? Yeah. Alltså en härlig tid liksom. Jag ska bara säga att jag spelar ju större delen av min karriär i Holland och England. Så att det var den här tiden så var det ofta... nej, det var ju början av säsongen ofta. Så att då var väl inte för mycket oförstört. Jag vet, alltså jag saknar ju aktiva delen av fotbollen som spelar väldigt lite. Ska jag säga. Ja, alltså jag var väldigt, väldigt klar med min spelarkarriär när jag slutade. Hösten i Allsvenskan, ja, det jag har mest i bild är att man var sliten. Man hade ont hela tiden vid träning och match. Så att det är någonstans överskuggade det roliga fotbollen. Så att det är det som jag närmast på nätinnan då. Jag fattar. Kolla vem som kommer in här nu. Nu får jag flytta. Nej, nej, ja. Nej. Nordin Kersic. Tjena. Vi ska nörda ner oss nu lite grann. Vi ska prata skillnaden på konstgräs och vanligt gräs. Ja. Men innan det, jag tror fan, jag jobbade med Glenn Strömberg 10-12 år tror jag. Jag tror fan att du har fler snusar in än vad han har. Hur många har han? Jag tror att det är 7. Nej, jag har 3. 3 åt gången. Du får snacka närmare mycket. Glenn kör 7 eller 8. Va? Glenn kör 7 eller 8 snus. Glenn, ja. Ja, han trycker in allt. Ja. Och framförallt när man bjuder honom om man har lös snus. Ja. Tänker man så här, ja, han kan ta en. Det är ju fan halva dosen är borta. Så det är så här. Vart fan får man plats med 7 snus? Men han har snusat länge. Jo. Det är någon grävverksamhet som har pågått. Det måste ju vara en inombordare. Nej, han snyter inte sig. Han gör ju inte så här länge. Ja, så kan det vara. Så här. Vi ska nörda ner oss i skillnaden på konstgräs och gräs. Först två stycken då som har spelat på allra högsta nivå. Det är ni två. Vad, Jonas, först du. Det här med konstgräs. Du kom ju fram i Skåne, Landskrona, det är naturgräs. Och sen så, som du sa, utomlands är väldigt många år. Ja. Hur är din relation till konstgräset? Den är svår. Jag var ju också en spelare typ. Men hela min liksom, karriär, i alla fall defensivt, byggde på att jag ville nära min motståndare. Jag ville in på kropp och använda min fysik. Mm. Det är ju mycket svårare på konstgräs. Mm. Dels på grund av att men det är svårare att vända på konstgräs. Det är inte så elastiskt som gräs är. Men också det här att, jag menar, möter man spelare på konstgräs, passen, touchen är alltid bättre på dem än vad den är på gräs. Mm. Du tappar liksom en tiondel sekund i det. Så att det var svårare. Och mer slitsamt för kroppen. Sen kanske det har att göra med att jag alltid spelat på gräs innan jag kom till Djurgården. Men
Så ingen bra. Nej, för just det med kroppen tycker jag är intressant. För det är rätt många som har det. Mm. Och rätt många konstgräsplaner som är felaktigt gjorda. Utan de som har gjort det, så de är ju stenhårda. Men just spelmässigt, Nordin. Vad ser du när du ser en match på konstgräs kontra gräs? Och vad upplevde du själv? Är det liknande som Jonas? Ja, men nu spelade han lite längre bak i plan. Där jag tyckte var absolut svårast på konstgräs. Det var att pressa. Mm. Det kändes som att, okej, du tänker ändå på gräs. Bollen går ju mycket saktare på gräs, liksom, kontra konstgräs. Det bara, om någon slår en hård passning är det ju körd. Så då fick man, jag tyckte det var jobbigt att alltså ställa om hela tiden. Okej, jag kan inte gå upp här i press, för även om jag är ganska nära, men han, alltså touchen hos han kommer ju vara bra, så då är rök liksom. Då fick man ju avvakta lite mer. Och där tycker jag den största skillnaden, det är ju det svåraste, om man säger, det är ju det svåraste att lära sig, att pressspel på konstgräs är ju jäkligt svårt alltså. Mm. Och det märker man ju också när man kollar på derbymatcher och så här, att man tycker inte att lagen i, de kämpar inte. Eller vet sådär. De kommer inte in. Nej. Alltså det, de är en halv meter liksom. Ja. Alltså som Nolan säger, det är det jag menar med det. Du kommer liksom inte in på kropp på motståndaren. Du kommer inte nära på samma sätt som du gör på gräs. Det blir, vad får det för konsekvenser för svensk fotboll, tänker ni då? Vidare med de vi fostrar och... Nej, men alltså, i Sverige spelar vi, det är ju ganska många lag som har konstgräs. Utomlands så vet jag inte hur många där som har det. Jag tror att det är väldigt få lag som har konstgräs i de högsta divisionerna, alltså på lagsnivå. Jag tror att vi kommer komma bara längre och längre ifrån om vi fortsätter med konstgräs på den nivån. Ungdomar, barn, ungdomar, alltså tills du är kanske 13-14, fine. För att vi har... Alltså planerna, gräs belastas så mycket så till slut blir det ju inte gräs. Då blir det ju en åker. Mm. Men när du väl börjar komma, det här är en akademi, det här är elit. Alltså från 14-15 års ålder, då ska det bara vara gräs. Mm. För att jag har ju varit med om, nu kommer jag från en konstgräsklubb. Alltså mina senare år, när jag kom tillbaka till ÖSK, då var vi konstgräslag. Där våran tränare måste ställa över de bästa spelarna vi har. På konstgräs, men de kan inte spela på gräs. Mm. För det... Det är ett annat spel. Framförallt på, med de gräsplaner vi har i Sverige. Jag kommer inte göra ett skit. Men jag har lite folk som håller på med, framförallt playmaker, grabbarna som håller på att ta fram statistik till mig. För jag är väldigt intresserad av den här frågan. Vad är skillnaden först utomlands, gräs vs gräs? Och sen ta där vidare utomlands, alltså gräs vs vårat konstgräs. För att få ytterligare siffror på det. Liksom. Jag tycker att överlag att vi i Sverige, vi pratar om så mycket skit runt svensk fotboll, men vi tar inte tag i själva produkten. Vi står då och snackar om 500 VIP-platser i Degerfors liksom. Mm. Men att Halmstad inte vattnar plan eller att de har lite för gräs, det pratar ingen om. Jag tycker vi är ute fel saker liksom. Nummer ett måste vara fotbollen. Mm. Vad spelar vi för fotboll? Det är ju där vi håller på med. Mm. Inte att någon inte ska få lite regn på sig. Liksom. Nej. Alltså jag tror att folk skiter om det regnar eller inte om det går fotboll. Alltså förstår ni... Mm. Mm. Men jag tror den där utbildningsdelen är väldigt viktig. Man pratar, alltså till exempel då man tar en mot en. Man pratar om en mot en, att det är dribbla så här, en mot en, man kommer med fart mot försvar. Men den vanligaste en mot en situationen är ju när du har en spelare i ryggen. Och då med konstgräs, när man får mycket mer tid, så kommer inte spelarna upp i press. Nej. Då får inte spelarna träna på de där situationerna tillräckligt ofta heller. Sen, men, ja. Ja, men kör. Nej, men, för... nej, men hänger ihop ni tre då med att det som de har problem med Norge, centrala mittbackar. Vi kanske inte får fram våra centrala mittfältare på den nivån som vi kanske fick för ett år sedan. Tror ni att det hänger ihop med att vi har konstgräs och spelar på konstgräs? Ja, men det är väl lite det jag menar. Att där tror jag att det är en position som kanske blir lite lidande av det. För att du blir inte utsatt för den typen av press. Mm. För att du får mer tid på konstgräs. Du exponeras inte för sådana situationer där det krävs att du är väldigt skicklig på att göra rättvänd. Om jag ska bara ta fram enkla siffror bara, som är Jonas som spelar var en jäkligt bra, du är bra duellspelare, bra huvudspelare. Mm. På konstgräs är det mycket mindre dueller. Mm. Det är 16% mindre huvudspel kontra hur det är på gräs. Så då förstår ni att den vi spelar på konstgräs, så det är inte så att våra mittbackar som spelar på konstgräs blir bra på huvudet. Nej. Eller bra i duell. Exakt. Och det är ju inte svårt än så att det är ju två helt olika sätt att spela fotboll. Konstgräs och gräs. Och jag menar, spelar du merparten av din utbildning och din första del av din karriär på konstgräs, sen plötsligt ska du upp
eller ut i Europa och spela på gräs på dessutom en högre kvalitativ nivå. Det är klart så att den ekvationen är väldigt svår att få ihop. Men, det säger sig själv. Exakt det du är inne på. Det är många, alltså nästan alla som går från Allsvenskan till Europa säger ju att man får så mycket mindre tid. Det är så mycket högre tempo. Men spelar du här på konstgräs redan, då får du får redan mycket mer tid här. Ja. Och sen ska du åka dit, det blir dubbel effekt i mindre tid. Mm. Alltså om ni förstår. Ja, exakt. Det är gräs och det är högre kvalitet. Högre kvalitet, bättre pressspelare. Ja. Liksom, och, ja. Om vi tar igenom, 16% färre nickdueller blir det ju på konstgräs. Man skulle kunna tolka det som positivt, att skaderisken minskar för skallskador och sådana saker. Men det gör vi inte, utan vi tycker det är dåligt, för fotbollen är ju nicka en del av fotbollen. Mm. Nej, alltså, det var alltså, om man tar det så, skillnaderna på Ja, men det är ju inte någon värdering i det. Nej, men jag gillar ju kamper och jag gillar fysiskt spel och det blir uppenbart mindre utav det. Mm. Men så är det. Så. Men däremot totalt antal passningar är 9% högre på konstgräset än vad det är på naturgräset. Hur ska vi tolka det? Det är ju samma som jag, det är mycket svårare att komma in. Bollen studsar inte fel. På konstgräs behöver du inte göra så mycket förutom att bara nudda bollen. På gräs måste du ändå tänka. Och du måste ha ett ganska bra passningstouch för att bollen ska gå fram. Och så kan du kan ju spela mycket mer på ett tillslag, så du kan ju behålla bollen. Man ser, 9% lät lite. Fast om du drar ihop det över 5 år, är det lite då? Ah, okej. Okay. 5 år. Man såg nu, tyckte jag, när Häcken spelade Europa-match för torsdags mot Karabach, när de fick spela på Ullevi istället för att få spela på Bravida på Europaspel. Man såg hur mycket större problem de hade i sin uppbyggnad. Precis att Häcken spelade. De vill spela in centralt på mittfältet och bygga därifrån. Det var mycket lättare för Karabach att pressa på gräs då än vad det är på konstgräs. Det är också, Jonas är inne på, det är siffrorna visar också tydligt att det är mycket svårare att pressa på konstgräs. Det är mycket mindre, det där PPDA är ju mycket högre på gräs än vad det är på konstgräs, exempel. Mm. Alltså om man tar pressaktioner, återerövringar sjunker markant på konstgräs. Och det gör då dessutom då 20% fler mål på konstgräs och mer lyckade dribblingar på konstgräs. Så det blir ju helt, som ni är inne på, ett annat typ av utav spel. Men ni som ändå rör er i, liksom, inom svensk fotboll och du liksom har ju kontakt utomlands. Hur, när man pratar om konstgräs och du är involverad i Superettan klubb också. Mm. Hur går diskussionen kring liksom konstgräs, vad som händer med svensk fotboll, allt det ni tar upp, att det blir ett annat spel. Förs det sådana debatter överhuvudtaget? Jag tror att, om jag refererar till England då, där jag var, så men England är isolerad som fotbollsnation, de har inte så överdrivet koll i det avseendet. Men bara för att knyta an hur de ser på konstgräs, vi hade en otrolig konstgräsplan i West Bromwich på träningsanläggningen, inomhus, full plan där akademin träna en del. Den kunde vi använda när vi ville, när det var dåligt väder. Men vi använde den aldrig. För att tränarna vill inte vara där. Fysiskt framför allt så problem med konstgräs och skaderisken där. Så att inställningen kring det var inte positiv från England. Sen tror jag också när det handlar om rekrytering och sånt. Det vet jag inte hur det är, men hade jag suttit i rekrytering för en utländsk klubb, då hade jag verkligen tänkt mig för när jag ser en spelare på konstgräs. Ja, hur ska han funka på gräs? Det är i princip en annan sport. Mm. Är det därför spelare som lämnar Danmark går för högre, för att det är fler matcher på gräs? Skulle det kunna vara något? Eller är det bara att ligan är högre rank? Nej, men det finns ju några konstgräslag i Danmark också som säljer en del spelare. Men där jag ville, min slutsats av varför jag gör det här. Nummer ett, så brinner jag för svensk fotboll. Jag vill att vi ska bli mycket bättre. För att jag tror att vi har jäkligt fint just med den här 51%-regeln. Men då måste vi utnyttja den också. Vi måste börja ställa krav. Och med den så tror jag faktiskt att vi skulle kunna slå oss, alltså även komma till Europa och göra det jäkligt bra. Även med den. Även om det bara är privata ägare ute som det är. Men då måste vi börja ställa krav på vad är det för underlag vi spelar. Vad är det för underlag vi spelar på? Just själva fotbollen. Sluta prata om så mycket om läktare. Det ska vara något tak eller det ska vara såna här grejer. Utan mer fokusera på produkten fotboll. Vi måste kunna prata om det som en produkt också. Att vi måste få fram bättre fotbollsspelare.
Och exakt där Jonas säger nu är exakt min slutsats också. Att vi kommer börja tappa i försäljning. För att de konstgrässpelarna som växer upp idag kommer ha större problem när de kommer utomlands. Och då kommer klubbarna utomlands sluta börja köpa av konstgrässlagen. Mm. Och då helt plötsligt tappar vi våran grej med att sälja spelare utåt. Det är där jag tror att, eller det är min slutsats. Det är därför jag försöker ta fram siffror på det så att folk ska kunna förstå att det är de här skillnaderna. Det är inte bara vad vi spelare säger, utan det är verkligen så också. Så. Det känns som så himla spretigt att det är vad vi lägger pengar på. Alltså, borde man mer i svensk jobba med att öronmärka pengar till olika typer av frågor? Ja, men till exempel gräs eller... Jag vet inte. Mm. Så bra. Nej, men det tycker jag absolut. Att ta en del av de tv-pengarna som kommer in och lägg... Exakt, alltså, till exempel. Men problemet är väl också just med underlag. Jag vill också att jag menar, de gräsplaner som finns i Sverige är väl kommununderhållarna, det är de som sköter underhållet. Och det är klart att har du en gräsplan så kostar ju också underhållet mer än vad det gör om du har en konstgräsplan. Så att det är väl också en faktor. Men jag ska bara säga, bara, det är så sjukt. Nu var jag på ute på Lidingö i helgen på en fotbollscup. Då är det, nere i Brevik finns en jättefin fotbollsplan, men den ligger på Guldkusten. Grannarna där nere vill inte att de ska på lamporna. På gräsplanen, men konstgräsplanen bredvid spelas det fotboll på. Så det är en fullstor naturgräsplan. Djursholm också används inte heller. Nej. Samma problematik där. Grannar tycker det är jobbigt med en fotbollsplan nära sina fina hus, så den används inte. Lidingövallen, full gräsplan, används inte. Så det är tre stycken fullstora som i Stockholm som inte används. Nej. För att grannar tycker att det är lite jobbigt för att deras fina hus störs av fotbolls aktiviteten som pågår bredvid. Och då blir det också så här att då vi vaskar tre fullstora planer i en region där vi skriker om fler planer. Och jag tror också att den här planbristen gör ju att man vågar kanske inte bygga gräs. Alltså de få planerna man har som klubbar. Och det är ju liksom det, någonstans hänger ihop med den extrema planbristen och att det vi håller på med att bli en konstgräsverksamhet. Alltså, för de yngre. Men sen så håller jag helt med dig med på seniorerna. Alltså på högsta nivå. SEF-klubbarna måste ju kunna köra. Jag förstår till exempel inte Djurgården och Bajen. De är de största hyresgästerna där borta i telefonkiosken. Om de skulle säga så här. Vi vill ha det här underlaget. Då kommer de få det. Mm. Därför att Live Nation, eller vad fan de nu heter, Stockholm Live. De kan ju inte bara tappa sina bästa gäster. Men det känns ju... Men det jag menar med att öronmärka pengar. Ja, men också liksom, krav från klubbarna. Att så här, vi vill spela på det här underlaget. Vi är en stor hyresgäst på den här arenan. Vi drar in 20 000 pers i snitt varje gång vi spelar. Och vi gör det 15 gånger minst hemma. Där tror alltså, jag... Det är ju, där måste tror jag ställa krav. Att arenaägarna kan bråka om. Alltså om Djurgården eller Hammarby säger det. Men däremot så kommer det komma från förbundet eller vad det är som bestämmer regler och säger, du, det ska vara gräs. Inget annat. Annars kommer inte den här arenan användas. Då kommer de byta. Om Djurgården och Hammarby går till arenaägaren och säger, du, vi vill ha konstgräs, då kommer, eller gräs, då säger, ni får betala själva. Mm. För de har ingenstans att ta vägen. Jag tänker det finns en annan klubb som hade en förhandling med samma arenaägare och har ju lyckats få igenom att det ska vara gräs. Mm. Det är ju AIK då. Så det var ju på grund av att landslaget också spelar där. Ja, fast jag förstår att det är nationalarenan. Men det är ändå två klubbar. Om man tar bort Djurgården och Bajen från den verksamheten där ute så tror jag att de kommer ganska tungt. Mm. Med tanke på att det är 30 matcher varje år. Som ja, men då kommer jag in på det att det är kostnaden. Ja, men jag hörde någonstans. Det är två klubbar. Ni medlemmar. Och det Bayern och Djurgården borde ställa driva frågan. Det tycker jag verkligen. Driva frågan. Men sen är det ju alltså, utifrån det är utifrån vad man vill. Om vi ska kolla på de aktuella siffrorna som är så rent om någon säger min frus pappa skulle gå och kolla på fotboll. Han tror jag skulle tycka att det var roligare att kolla på konstgräs. För att du tacklas inte, det är många mer passningar, det är mycket mer målchanser, XG ökar ju, mycket mer i golden zone, det är mycket mer mål. Är ni med? Men det man tappar i det är ju de sakerna du inte tar upp, duellerna, alltså det som ändå varit fotbollen, liksom DNA någonstans, att det är ju att du kan köra över mig liksom med en tackling, så. Det måste vara en del utav liksom dina
försvarsverktyg mm. någonstans. Men man plockar bort det. Mm. Det är liksom någon annan sport också. Men, då är mitt tips till din svärfar att han ska gå och kolla på futsal. Ja, då kan han tycka det är jätteroligt. Men ja, det är liksom en annan sport. 100, men det är ju det jag säger. För mig är det ju självklart. Alltså det är därför jag tar upp det här. Och jag vill att det ska skapas mer debatt just om den här frågan. Vad är det vi vill? Vill vi komma närmare Europa? Då finns det inte så mycket att tänka på. Nej. Då är det ju bara att du mm. skrotar det här. Mm. Det är som, jag tror att det är till slut som Jonas säger också. Jag tror att spelare i framtiden kommer börja tänka, oh, kan jag gå till det här? För det här är konstgräs. Med tanke på sin karriär och all sina skador. Nu finns det ju en forskning som visar att det inte är så mycket mer skador på konstgräs. Men det visar inte de här slitagegrejerna som kanske kommer om 2 år eller om 5 år. Liksom. Mm. Så att det är därför jag ändå grottat mig i det här på grund av jag brinner för det vi håller på med. Svensk fotboll är det bästa jag har. Och då vill jag ändå ta upp debatten. Hur kan vi göra det bättre? Hur kan vi komma närmare Europa? Hur kan vi få vårt landslag bättre? Alltså, och då, för mig är enkla slutsatsen är absolut i yngre åldrar. Det är ju det största problemet. Det är ju utbildarna i yngre åldrar. Mm. Det är ju det absolut största problemet. Att vi håller på att snacka för mycket om vinna fotbollsmatcher eller inte vinna fotbollsmatcher. Och då och vi ligger under och tar vi nu bara långbollar mot den här snabba där uppe. Istället för att utveckla spelare. Precis. Ge dem bra utbildning. Det tror jag är det största problemet. Men sen till slut så när vi bryter ner det. Där har vi det största. Sen nummer 2 säger jag är konstgräs. Mm. För att vi ska kunna lära oss att spela. Nu som det är, du behöver ju knappt lära dig att täcka en boll. Nej, för att jag kommer inte in på det. Nej. Och så behöver du aldrig jobba med din första touch. För den blir nästan alltid bra på konstgräs. Det gäller bara att du bara sätter dit foten. Konstra på gräs. Kan du studsa upp. Du måste jobba mer med den och få ner den. Alltså lägga mer tid på det. Vet du vad Björn Kindlund gjorde apropå det? Björn Kindlund, han spelade AIK 1000 år sedan. Sen han jobbat uppe i Uppsala som utvecklare. Och han blev helt knäckt utav konstgräsplan. Det var för perfekt när bollarna, när de fick sina passningar. Så han gick ut på sämre gräsplaner, alltså gräsytor, bara för att de skulle få en känsla av att så här, om du blir bra på fotboll, då kan du inte bara stå i sjön och kolla upp. Nej. Bollen kommer studsa till, du måste kolla ner. Alltså i Premier League, folk kollar ner för att ha koll på det, men de lärde sig stå så här hela tiden. Ja. Så att han var så här, nej, det går inte. Ni kommer inte bli bra om ni inte liksom lär er hantera en boll som studsar till precis innan foten. För så spelas fotboll. Så är det. Så då var de tvungna att liksom gå ut till dåliga fotbollsplaner för att göra dem redo för att kunna spela fotboll på vanligt gräs. Vilket är helt sjukt egentligen. Ja, och som någon sa, alltså, så här, effekten blir ju dubbel av dels det och dels också att det är ett helt annat pressspel på gräs. Då har du först den här, det är lite, du får inte bollen direkt på fötterna eller inte perfekt alltid, och du har ett pressspel som gör att du har mindre tid också. Så att den effekten blir stor. Vi har väldigt mycket tid i kramp relativt sett i tidiga matchminuter i allsvenskan jämfört med andra. Och, så om, det borde du veta som konstgrässpelare. När man springer på konstgräs så har du ett flyt som du inte får på gräs. Det känns ju tyngre att springa där. Och den aspekten också tänker jag liksom att det är lite, kolla, att det varierar. Om du kollar IFK Göteborg Sirius senast, det behöver inte, det hände för någon dag sedan. Där är det ju 3-4 spelare i Sirius som har kramp. Men alltså konstgräs, gräs, för mig är det två olika sporter. Jag har sagt det innan. Duellspel där Jonas pratade om huvudspel tror jag också beror mycket på att du inte kommer närmare. Alltså, det blir tajtare. När jag kommer in i press, okej, nu kommer inte jag loss härifrån. Peta bollen åt sidan, lägger en lång boll i kanalen där mittbackar får nicka. Alltså, det blir dueller. Sen har jag har inte spelat utomlands, så som Jonas gjort och många andra. Så jag kan inte jämföra skillnaden på alltså gräsplan i Sverige kontra gräsplan utomlands. Så det kanske har en inverkan också, att det kanske är närmare konstgräs eller inte. Jag vet inte, det kan inte jag uttala mig om. Så det är därför jag vill göra den här. Har du tagit in hybrid, de lägger du in som gräs? Nej, men för mig är ju hybridgräs. För jag ändå spelar på Malmö Arena och det är ju gräs. Liksom. Där studsar ju bollen, det blir ju tuve liksom. Om jag gör en tackling så slits ju gräset liksom. Alltså det går ju upp. Så jag vill göra en jämförelse med det också för att visa så faktiska siffror också. För att vi är ju i det samhället idag att folk vill ju se siffror liksom. Men har du gjort någonting i din slutsats som säger att det finns positiva saker med konstgräs? Jag tänker liksom att man ändå får röra bollen flera gånger. Fotbollen är mer passningsorienterad idag. Vad finns definitivt. Det positiva sidor? Det är ju där det är. Att det är många lag idag bedriver ju mycket mer ett passningsspel. Alltså speluppbyggnad och det här, för att
det ger dig mer utrymme på konstgräs, för att det är mycket svårare att pressa och komma in. Så det blir vi bättre på. Men min stora grej, blir vi bättre då? Nej. Alltså, förstår ni? Mm-hmm. Utan vi lär oss att det finns mer tid. Men vad händer med en mittback? Så relativt sett så blir vi lite sämre än de andra. Ja, men jag tänkte, vad kan man utnyttja med att ha mycket konstgräs? Alltså, kan vi i Sverige dra fördel av det? Alltså, jag tänkte, men tydligast är väl antalet träningstimmar. Det är väl en tydlig grej, att vi får relativt bra kvalitet på verksamheten. Jo, men du menar inte det. Du menar mer i det fotbollsmässiga, i ja, det tekniska. Det är ju tekniskt. Ja, det är där du får. Du får mycket mer touch, du får mycket mer passningsspel. Du får mer sånt där som är närmare Europa. Avslutslägen i skarpt läge. Och sådana saker som dyker det upp. Det får vi mycket mer av, att vi just där du är inne på, passningsspel, första, det blir många mer sekvenser. Ja. Du får röra bollen mycket mer och bollen studsar rätt. Så i ung ålder, när du är, som jag säger, yngre, är det ju absolut inga fel att kunna träna. Men till slut så måste det, fotboll är ju också, när vi ser ut i Europa, det går jäkligt fort, det är mycket tacklingar. Mm. Alltså, nu kollar på de här matcherna. Mm. Liksom. Och då måste vi också närma oss det. Så jag tycker inte, som jag sa innan, jag tycker inte att det är fel att vi gör det i unga åldrar. Där vi ska utveckla och bedriva. Det blir svårt att behålla ungdomar i dagens fotboll om du går ut och så är gräset en åker. Mm. Det blir bättre att de har svinbra förutsättningar att träna. Och konstgräs är ju ett superkomplement på vintrarna. Ett superkomplement för hela svenska. Slipper vi grus? Nej, men jag är bara de gamla som säger det. Jag älskade ju grus. Jag älskade ju grus. Och för mig är det faktiskt jävligt konstigt. Nej, det är unik. Ja, men, för mig blir det ju konstigt, för när jag tänker på det. Min stora styrka i fotboll, skulle jag vilja säga, det är att jag hade en bra första touch. Jag levde mycket på den. Och jag tror ju att jag har fått det på grund av att jag har spelat på de här pissunderlagen som jag har gjort. Ja, det tror jag också. Att bollen helt plötsligt, du måste vara mer med, att den helt plötsligt kan bara studsa. Men stora frågan, byggde du kullen när du hade frispark på gruset? Ja, det är klart man gjorde det här. Ja, såklart man gjorde det. Lägger upp den här lilla högen. Så man får den här bågen. Ja, det är världsklart. Det är världsklart. Men... jag vill bara skapa en debatt om vad är det för fördelar. Men det är skitbra. För det är väldigt tyst kring det hela runt. Som sagt, jag stod och pratade med en ungdomsledare igår eller i lördags om det här. Och de pratade bara om antal timmar de kan få ut. Mm. På gräsplan. Alltså, de är så besatta utav det. Då säger jag så här, men fan, kör alltihopa, lägg det här, men behåll den här gräsplanen. Och så kör ni liksom akademilag, de äldsta, flick, pojk och herr, dam, där. Du kör ner på gräs. Mm. Nej. Du vet, det kan bli för dåligt. Alltså, vet, det blir direkt så blir det så tveksamhet. Så att det är ju som konstgräs. Det har ju verkligen så smygits in också i som fotbollssjälen i Sverige. Att det är det vi spelar på. Mm. Jag tror att det har gått så lång tid nu. Mm. Så att jag tror folk är ju helt... Men det finns ju exempel, om vi ser utifrån... nu kan vi ta Barcelonas akademi. De spelar ju konstgräs tills de är 15, tror jag. Mm, sen byter de. Ja, sen byter de. Holland är exempel nu, förbjuder konstgräs. Så det, i högsta serien. Ja, exakt. Också för att deras grej, vi vill vara topp 5 eller topp 6 liga i världen. Och vi tror att det, alltså, vi måste få bort konstgräs då. Så hela den här... jag vill bara skapa en debatt. Vad är fördelarna? Vad är nackdelarna? Hur kan vi ha en plan för att vi ska få bättre fotbollsspelare i det här landet? Åt alla håll, alltså, förstår ni? Både att fler vill spela, men också att vi får kvaliteten i slutändan. Är det borde vi ju ta med Svante Samuelsson. Mm. Han är sportchef för SEF. Mm. Se om han har några idéer kring att kanske sätta upp någon fond så att klubbar kan söka pengar för. Men det var ju, när du var inne på det innan jag drar, jag hade en tanke i huvudet att man kanske ska öronmärka pengar och lägga det i en pott från de tv och att förbundet är med och pitchar in i det här. Och så blir det, om exempel Sundsvall är med i Allsvenskan, de kanske behöver 14 miljoner per år för att deras gräsplan ska vara perfekt. Malmö kanske behöver 3. Mm. Ge dem 14 då och de 3. För att den här planen ska vara perfekt. Mm. För det är fortfarande fotboll vi håller på med. Mm. Mm. Då ska, förutsättningarna måste bli bättre än vad de är idag. Mm. Och detsamma, de här gräslagen. De får, exempel, vi tar exempel Halmstad. Förlåt Halmstad att jag är på er. Men att lagen går dit och de vill inte vattna. De säger, men våra rör är... vad sa de? Det kärler i marken. Jag vet fan vad... Det får inte ske. För då blir det, när folk kollar på fotboll och så bara, jaha, det var så här. Och så vrider du bara till Danmark. Där när det är blöta gräsplaner eller konstgräs. Blöta, det går fort. Och så kollar du, fan, det är två olika sporter. Ah, konstigt. Ja. Mm. Mm. Vi måste ju fortfarande ge
de bästa förutsättningarna för lagen att kunna prestera den bästa fotbollen. Och inte att det ska vara upp till lagen så som det är nu. Mm. Nu är det upp till Halmstad om de väljer att vattna eller inte. Mm. Eller ha, alltså förstår ni vad jag tänker? Mm. Så, fan, mötte inte du Kalmar på Fredriksskans när de var rätt långhårig matta också? Jo, men... Det är ju en rolig grej, eller? Absolut, ja. Men på senare år har faktiskt Kalmars nya arena har ju typ varit det bästa gräset i Allsvenskan. Liksom. Tills den blev, det här är så sjukt, jag har ju lite spånat kring det här. Det var ju privatägd innan och då var det typ ett privat företag och någon snubbe som jobbar med det, typ från Malmö. Mm. Som jobbade som pitchkeeper. Det var jättefint ju. Sen blev det ju kommunalt. Och då har de börjat liksom skruva lite grann på hur mycket pengar man lägger på planen. Mm. Så den är ju sämre nu än vad den var. Det är den faktiskt också. Ja. Nu när du säger det. Ja, så precis som du säger. Att där kommer man inte få en, det är en kostnadsfråga. Så länge det inte är direktiv från förbundet eller från SEF. Så jag menar, som du sa med Bayern och Djurgården. Mm. Ja, de är inte ända på det för att det är en kostnadsfråga. Det är inte svårare än så. Mm. Det tror inte jag. Nej, antagligen. Innan jag går en sista grej, för jag måste faktiskt dra. Är att det är viktigare för vårt förbund att Degerfors har ett tak med 500 sittplatser som förmodligen inte kommer vara i Europa närmaste 15 åren. Kontra att de erbjuder en jäkligt bra produkt på planen för just våra bästa lag, de som ligger längst fram, ska verkligen ha en chans att bedriva den fotbollen de har. Alltså förstår ni? Nu blir ju, när Häcken åkte till Degerfors, de vattnar ju inte. Nej. De vattnar ju inte. Släpper på gräset lite och vattnar inte. För det är deras chans att vinna. Mm. Absolut finns det en charm i det. Men någonstans så måste det vara, det kan inte vara så att du åker till Degerfors och det inte är vatten. Och sen åker du till Ullevi eller till Malmö Arena. Där är planen dyngblöt och perfekt. Mm. Mm. Så där tycker jag att vi måste börja ställa krav på just själva planen först. Innan vi börjar gå och snacka i Degerfors. Mm. Att 10% av arenan ska vara VIP-platsen. Ja. Nej, det är galen. Var det 30 miljoner måste pumpa in i den jävla stora vallen? Jag måste dra. Ja. Det är inte så luftigt schema som jag har. Nej, exakt. Jag bara sitter här och fika. Nej, det är skillnad på att spela utomlands och bara i Sverige. Eller? Bara sitta kvar. Ja. Sköt er allihopa. Men om en vecka kom tillbaka så sitter Jonas kvar här. Hej då. Ja, det gör vi. Hej då. Tja. Ja, vad härligt med Nordin. Men låt oss grotta ner oss, fortsätta här med de som bestämmer. Men jag tror ju så här att från förbundshåll sätta, liksom, skapa tydligare ramverk som klubbarna behöver förhålla sig till. Kanske. Mm. Danmark har vi gjort det en del och Norge också. Att så här. Eller så fattar man bara ett beslut. Det här är viktigt för oss, det här ska vi prioritera. Ja, här lägger vi in så, pengarna. Exakt. Och som Nordin säger så är det väl ingången med vad vill man. Liksom. Ja. Vill man ha en bra produkt i Allsvenskan, ja, då kanske konstiga sig är ändå, eller bra vad nu det är, men bra mer kontentar för fotboll, ja men det är det kanske konstigast. Men vill man ha spelare som presterar i Europa, med ett bra landslag som hävdar sig i Europa, men då tror jag man bör gå längre, mer åt gräshållet. Och kanske att man kan få behålla spelare lite längre. Alltså vet så här, tror att en vissa kanske går att få liksom så här från klubbar att nej, ni kan inte vara en konstgräsliga, gå till Danmark, gå till Holland, Polen eller vad det kan vara. Liksom. Där ligger vi också efter att alltså skriva längre kontrakt. Ja, jo, men det är en jättegrej. Jo, alltså, men det har väl lite med det att göra. Nej, men fick längre spelare, det är väl också skriva längre kontrakt med spelare. Ja, absolut. Jag håller med om att den är superviktig, men det är ju en jättestor grej som jag tror att folk fattar, men de har inte förmågan att göra. Nej. Sen tror jag, jag menar, bara kolla på klubbarna ute i Europa, att rekryteringen blir mer och mer sofistikerad. Mm. De lägger större resurser kring det. Jag tror verkligen att de ser det som en faktor när de ska rekrytera en spelare eller scouta en spelare. Spelar han på konstgräs? Mm. Ja, vi kan scouta honom hur mycket som helst där, men vi vet inte 100% hur han kommer att funka på gräs. Och då måste de vara säkert jävligt bra för att bli då attraktiva för dem. Alltså det där, okej, han är på konstgräs, men han har ändå något jävligt, då kan man plocka. Men så att det är ju säkert fler som hamnar i någon form av limbo på grund av ligan. Mm, det tror jag också. Men ja, vi får kolla upp det. Sen kommer man inte få något konstigt, men vi pratar om grisar och sånt där. Det är otroligt. Ja, precis. Ja. När man var på A-laget och tränade, när man var 17 skulle visa sig. Hade glidtacklat, hade sig. Nej, men det är klart att det fyller en funktion där. Och som du är inne på också, liksom, när det handlar om utbildning i ung ålder. Att du får bra planer, du får mycket repetitioner i teknisk utförande. Men som Norden säger också,
inlärningen är ju, även fall det är flera repetitioner, så är det repetitioner som inte är som när du får bollen på en gräsplan. Nej. Det kommer man inte ifrån. Mm, det är spännande. All right, tusen tack för den här morgonen, Jonas. Vi är klara nu. Ja, nu är vi klara. Ja. Vi kan sitta kvar här ute så. Börjar Eurotalk om någon timme, så det är bara hoppa in. Är Åslund på väg in? Han är på väg in. Ja, där ser jag vänta in honom. En timme, tror jag. Ursäkta, kommer han alltid sent? Ja, men ja. Du vet han. Han har väl något jobb som han har jobbat mycket. Kom in med telefon. Köp. Nej, sälj för fan. Du ska in på ett möte här. Ja, jag ska in på möte nu. Så klick, och så sitter han i hela programmet. Och håller på med sin hela telefon. Vi är ju tillbaka imorgon såklart. Och innan vi ses och hörs igen så kan ni gå in på dobb.tv. Kampanj just nu med koden fotbollsmorgon, så får du 2 veckor helt gratis där inne på dobb.tv. Och Eurotalk spelas in idag, finns där poddar finns också på dobb.tv senare idag. Det var det hela. De här, man ska få om resultatlottarna. Är det? Ja, men vi har på sin... Ja, visst. Ja, men vi gjorde en utlottning av några cd-skivor och tröjor och sådär. Aha. Men vi hade bara gula snurran idag. Aha. Så att alla som satt med rött kunde gå hemma en gång. Men det är viktigt att välja en. Det här är fortfarande på Landskrona IP. Lutten! Fina priser! Fortfarande de här låtarna, fortfarande gräsplan. Ja, eller hur? Mm. Ja, så är det ju. Mm. Du, Robin är här imorgon, oraklet alltså, Jesper Hoffman är här, jag är här, vi ses imorgon. Kram på er, hej då! Fotbollsmorgon presenteras i samarbete med Oddset, betting online och i butik. EA Sports, FC 24,